Varmt välkomna till kvällens utställningsmöte. Erik Pellinghet, jag är kommunstyrelsens ordförande. Uppsala är en kommun och en stad som växer. Det har vi gjort varje år, åtminstone sedan 50-talet. Det innebär att vi alltid behöver ligga några steg före och planera för nya stadsdelar. I kväll kommer vi diskutera de sydöstra stadsdelarna där var möjlighet att foga ett antal stadsdelar till de vi redan har i Uppsala. Vi hade ett förslag till fördjupad översiktsplan för de sydöstra stadsdelarna ute på samråd förra våren. Vi fick in väldigt många synpunkter från er. Stort tack för det. De här synpunkterna har vi analyserat och dragit ett antal slutsatser utifrån och det har landat i ett reviderat förslag som nu är ute på utställning under åtta veckor och det är utställningsversionen som vi kommer att ägna kvällen åt och ni kommer att ha möjlighet att ställa frågor. Men innan vi kommer till frågestunden så kommer Johanna Miklander med medarbetare att gå igenom förändringarna och att gå igenom förslaget mer så återigen varmt välkomna. Hoppas ni har stor behållning av kvällen och jag och ett antal personer från kommunen kommer att finnas tillgängliga för att besvara era frågor så skriv också i chatten. Tack! Varmt välkomna säger också jag, eller jättevälkomna för att variera språket. lite grann. Jag heter Johanna Wiklander och har varit projektledare för den fördjupade översiktsplanen fram till och med utställningshandlingen nu. Jag eh, också varit huvudförfattare för planen. Eh, vi... Eh, vi, kommer, vi hoppas att vi nu ska ha ett informativt möte tillsammans med er. Och kan, som ni kanske redan känner till så kommer den här sändningen att bandas och läggas ut på vår hemsida om en vecka ungefär. Vi behöver få, få, text, få den textad och göra några mindre redigeringar men om en vecka ungefär så ligger också den här sändningen möjlig att titta på i efterhand från vår hemsida. Vi kommer också att ha fler tillfällen för att ställa frågor framöver. Vi, ja, den 3 mars kommer vi ett panelsamtal som fokuserar på frågan Varför ska Uppsala egentligen växa och varför just här? Det har ju varit många av era yttranden som har eh, diskuterat och reflekterat över det. Sen kommer det också sedan att genomföras två stycken chattillfällen eh, där ni kan ställa frågor till oss tjänstepersoner och till Erik Pelling så att om inte alla era frågor hinner bli besvarade här ikväll så kommer det att finnas fler tillfällen att ställa frågor live sändningen här är uppbyggd på det här sättet att vi är fyra personer här i studion Två personer är med oss på länk och en person finns också utanför lokalen och som gör en första sortering av de chattfrågor som kommer in. De frågor som är av teknisk art kommer att sändas direkt till kontrollrummet ifall ni har problem med själva sändningen på något sätt och övriga frågor kommer direkt in hit till oss. Vi gör ju detta för att vi ska vara så coronasäkert som möjligt. Mötets syfte. Ja, Syftet med mötet är att informera er om ett antal ett exempel en exempel på revideringar som planen innehåller och de är baserade på era yttranden och synpunkter. Alla era synpunkter har inte tillgodosätts i det reviderade planförslaget och har ni funderingar på varför och så, så hänvisar vi er till den samrådsredogörelse som finns på hemsidan där vi går igenom allt det. Angående chatten, då lite kort. Vi vill att ni använder chatten för att ställa era frågor. Eh, har ni synpunkter på planen så vill vi helst att ni skickar in dem skriftligen så att det här mötet huvudsakligen handlar om att sprida in, ge information och kunskap om utställningsförslaget. Och Ni vet säkert att för att komma åt chattfunktionen behöver ni, om ni har... liksom, tänt helskärmsläget i era datorer för att komma åt chattfunktionen behöver ni släcka helskärmsläget för då kommer möjligheten att ställa frågor fram för att kunna ställa frågor behöver ni också angett namn på något sätt ert eget förnamn eller någon pseudonym som ni väljer det är också praktiskt för oss för att när vi sedan läser upp era frågor så kan vi liksom använda det namn ni har nämnt och då hör ni också att det är er fråga det handlar om. Vi kommer inte att läsa upp era efternamn och vi hjälps åt att hålla en god samtalston i den här om vi inte hinner med alla era frågor innan vi avslutar här ikväll vid halv nio så hänvisar vi er till de kommande mötena som vi har framför oss. Medverkande då är som ni redan har träffat Erik Pelling våran kommunstyrelseordförande bakom mig har jag också Marinen sen som är strategisk samhällsplanerare på stadsbyggnadsförvaltningen och som har tagit över projektledarrollen för den fördjupade översiktsplanen. Jag själv som nu istället för att vara projektledare för FÖPen har bytt roll och är kallas stadsbyggnadssamordnare i hela Uppsala-paketet. Här ikväll är jag också moderator när vi har frågestund. Ola Karlström är med här och Ola i vanliga fall strate strategisk samhällsplanerare med fokus på trafik och mobilitet men just och det kan han naturligtvis också agera som här ikväll om frågor handlar om det men framförallt är han general över chatten här i studion på länken har vi också Jan Franzen och Camilla Söderqvist som kommer att komma in och berätta lite om frågorna kring natur och vatten och också kunna hjälpa till att ställa och svara på frågar om ni har frågor på deras expertområde. Vi har också Johanna Andersson som då hjälper till att sortera frågorna i chatten. Om de är av teknisk karaktär eller så innehållet då lite kort. Ja, vi börjar med ett avsnitt där vi ger en bakgrund för nytillkomna tittare Det kan vara så att några av er som är med och tittar på det här faktiskt inte har stött på det här projektet tidigare så vi ger en liten bakgrund och berättar också om planeringsprocessen och vad den fördjupade översiktsplanen liksom förhåller sig till övriga planeringsinsatser som vi har framför oss lite kort också om planens prioriteringar Sen kommer jag att beskriva tio exempel på ändringar med huvudsak utgående från plankartan sen har vi ett fråge, en frågemöjlighet som, som fokuserar på det som då, då, det ni då har hört eh, och de här frågestunderna som ligger insprängda i programmet tänker vi att de är ungefär 10 minuter långa. Sen kommer nästa avsnitt av den här presentationen då fokuserar vi på parker rekreation natur och vatten. Det avslutas också med möjlighet att ställa frågor just på det avsnittet för att sedan avsluta med en tredje modul eller vad jag ska kalla det för där vi pratar lite trafik inriktningar för genomförandet och något om den fortsatta processen för att sedan avsluta med ett längre parti med frågor från er. Om ni har några vilket jag tror att ni har Marie Nu tänkte jag lämna över ordet till dig. Tack så mycket Johanna. Vi tänkte börja med att introducera er för själva materialet som helhet. Och det ni ser framför er nu i presentationen är en huvudhandling som innehåller planens förslag på mark och vattenanvändning, mål och planeringsinriktningar. Ni ser en bilaga som innehåller planens förutsättningar och bland annat behovsanalys, nylägesanalys och riksintressen. Det ni också ser är en hållbarhetsbedömning som man kan säga är en utvidgad miljökonsekvensbeskrivning med ett tydligare då innehåll på ekonomisk och social hållbarhet. I, till utställningshandlingen så har vi också en barnkonsekvensanalys nu. Och både hållbarhetsbedömningen och barnkonsekvensanalysen har arbetats fram då på ett integrerat sätt i arbetet med den fördjupade översiktsplanen. Och Sen så har vi också samrådsredogörelsen som Johanna Wiklander nämnde lite tidigare. Att här har vi samlat och sammanställt alla inkomna synpunkter och yttranden. Och kommunen svarar också på de här i den här samrådsredogörelsen. Nästa bild. Nu ser vi det som man skulle kunna säga är kärnan i det hela. Det vi ser är plankartan som visar den föreslagna mark och vattenanvändningen. Johanna Wiklander kommer att återkomma till den här och berätta mer om innehållet. Jag tänkte bara guida er lite, för att de flesta av er känner säkert till området, men det kan finnas några av er som är nya och som vill veta och har en liten orientering. Så att planområdet ligger strategiskt mellan Uppsala och Arlanda kan man säga cirka 5 kilometer söder om Uppsala centrala delar. Och i nordöst så ser vi att det, det är Sävjaån som ligger som en vad ska man säga, naturlig avgränsning till, i landskapet till planområdet. Och söder och sydost så angränsar planområdet till Knivsta kommun och naturreservatet Lundsen. I väster så angränsar planområdet främst till Årike Fyris, naturreservatet. Nästa bild som vi ser nu är en illustrationsbild av planprocessen. Och det som man kan säga är underst här i de här lagren som ni ser är den kommuntäckande översiktsplanen. Nästa lager är den fördjupade översiktsplanen och båda de här dokumenten är politiska styrdokument som syftar till att ge en inriktning och vägledning för nästa planeringsskede. Och nästa planeringsskede är detaljplaner och program. Och I det skedet så studeras vissa frågor närmare och det finns även nya möjligheter till att lämna synpunkter och framföra sina åsikter. Och det jag vill säga lite med den här bilden då är att det är många steg i en planeringsprocess och det skedet som vi befinner oss i just nu är ett tidigt skede i en lång process. Vi tar oss vidare i den här presentationen och blickar lite tillbaks i historien. Och det ni ser nu är en svartvit bild på eh, faktiskt det gamla stationshuset i Bergsbrunna. Eh, det finns idag inte kvar, men eh, jag tänkte inte heller berätta så mycket mer om det utan att bara liksom hänga på det som Erik Pelling tog upp i början att planerna har funnits länge i de här områdena. Och eh, även i den antagna översiktsplanen för Uppsala kommun som antogs 2016, så finns de sydöstra stadsdelarna med i planerna. Det ni ser i presentationen nu är den strukturbild som finns med i den kommuntecknade översiktsplanen. Och där ser ni då de här orangea bollarna. Så det är de fem stadsnoderna som vi ser framför oss och det här länkas ihop med stråk, också i orange färg. Och det här visar på kommunens önskade utveckling. I den kommuntäckande översiktsplanen eh, som antogs 2016 då, så finns det också prioriteringar som vi behöver förhålla oss till i arbetet med den fördjupade översiktsplanen. Och de här kanske ni känner till sedan tidigare och har sett. Men Uppsala ska ju vara en drivande kraft i världen och Uppsala är en kommun för alla och Uppsala är en plats för de goda liven. Uppsala är en föregångare för ett ansvarsfullt samhällsutveckling. Det vi också behöver förhålla oss till i arbetet med den fördjupade översiktsplanen är avtalet med staten och regionen. Och det som man kanske har fastnat på är de här kvantitativa siffrorna, antalet bostäder, antalet lägenheter och så vidare. Och det är viktiga mål att förhålla sig till. Men det finns också flera kvalitativa mål i avtalet med staten som jag visar här på bilden. Och de här målen handlar bland annat om social integration, innovation och hållbar utveckling. Såklart så finns det även en mängd andra styrdokument som vi behöver förhålla oss till i arbetet med den fördjupade översiktsplanen, inte minst Agenda 2030. Och det här tillsammans kan man säga har kokats ner till planens prioriteringar och de här prioriteringarna som ni ser framför er nu är de prioriteringar som vi behöver fokusera på i den fördjupade översiktsplanen för att nå upp till alla de här ambitiösa målen som jag precis har pratat om. Då. Så den fördjupade översiktsplanen för de sydöstra stadsdelarna utgör då ett ramverk för fortsatt planering och skapandet av en stadsmiljö som är inkluderande, produktiv, livskraftig resurseffektiv och klimatpositiv och grundskande med karaktärsfull arkitektur av hög kvalitet nära natur och omgivande landskap. Det ska också vara en enkel och snabb väg till detaljplan och ett ansvarsfullt sätt i genomförandet. Ja, så när samrådet sedan hölls, när vi hade ett förslag framme i våras, så fick vi in en mängd synpunkter och det är ett stort engagemang märker vi och vi är väldigt glada och tacksamma för det. Vi fick in närmare 1750 synpunkter från privatpersoner och tillsammans med de yttranden som vi fick in från instanser så har vi samlat det här då i en samrådsredogörelse som jag nämnde tidigare. Och det är, jag skulle verkligen rekommendera att ni går in och läser i den. På hemsidan finns den att ladda ner. Jag tänkte nu lämna över till Johanna Wiklander som kommer fortsätta att berätta om planens revideringar som har gjorts efter samrådet. Ja. Tio exempel på ändringar för ni vet vi har gjort väldigt många ändringar i den fördjupade översiktsplanen dels av karaktären förbättringar av språk förtydligande av texter men men vi fokuserar på några av ändringarna under det här mötet skulle vi gå igenom alla skulle vi få hålla på väldigt länge och det skulle inte bli riktigt bra tror jag. Men tio ändringar börjar jag med de har koppling till plankartan och det första som jag vill lyfta fram och som är en stort ett en bra ett bra förtydligande. Eh, vad är det för stadsbyggnadsideal som vi ser framför oss? Hur tänker vi kring det? Det har ni funderat mycket på i era yttranden och vi har förbättrat det. Vi talar om nu att vårt planområde ska ha två huvudinriktningar för sin bebyggelse dels storstadsliknande miljöer och till huvuddelen vad vi nu kallar vår tids trädgårdsstad och de här storstadsmiljöerna ser vi föreslår vi huvudsakligen eller ja vi föreslår runt järnvägstationen, de kvarteren som finns där och ut med kollektivtrafik fram till korsningen med 255 -man och i Föpen så har följande ändringar gjorts förtydliganden gjorts till stöd för detta att i Föpen så anger vi inte hushöjderna i stadsnoden runt järnvägsstationen utan vi ser att det är dess höjder ska vi arbeta vidare med och diskutera med marknaden och det kommer att prövas i detaljplan de höjderna. Men vi har också preciserat hushöjderna ut med kollektivtrafikboulevarden på sådant sätt att vi säger att åtta våningar ska vi pröva i de kommande detaljplanerna för bebyggelsen ut med kollektivtrafikboulevarden. och i alla andra kvarter så talar vi om bebyggelse mellan två och fem våningar. Och apropå nu det här med vår tids då. Ja. Vad, kan, vad skulle det kunna vara eh, Vi ser det så här att och det sa vi redan under samrådstiden att alla gator ska vara gröna. Det ska finnas grönska i alla gator och, eh, den bilden som ni ser framför er här är en illustration från en alldeles vanlig bostadsgata i planområdet och här ser ni ett exempel på det vårt, hur vårt dagvattensystem också skapar förutsättningar för grönska i stadsrummet de här, de här gröna ytorna som ni ser tar upp en tredjedel ungefär av gatorummet, eller det man kan uppfatta som gatorummet. Här har vi grönska i form utav träd och växter av olika slag. Hit leder vi dagvattnet, det vill säga det regnvatten som har fallit på trottoarer och andra hårdgjorda ytor för fördröjning, rening och infiltration och samtidigt skapar vi möjligheter att använda de här ytorna för Eh, vistelse eh, kanske någonstans odling eh, och det är bara när vi har kraftiga skyfall eller såna så kallade hundraårsregn som det kommer att vara vatten som flyter i de här. Och här ser ni ett exempel ifrån Stockholm från Djurgårdsstaden ett exempel på den här typen av gröna ytor i gaturummet. Det vi föreslår är bredare zoner än så här, men eh, det är en, en bra illustration för vad vi tänker oss. En annan variant på de här gröna gatorna en annat exempel på vad man skulle kunna betrakta vad vi, vad vi då menar med vår tids trädgårdsstad. Det är att många gator kommer ha så här det vi kallar förgårdsmark. Det vill säga att det är kvartersmark som går in, in i gaturummet och på vilket vi ordnar trädgårdar till de intilliggande husen. Det kan vara radhus som ni ser i höger i bild eller det som vi kallar markbostäder som ni ser i vänster i bild eller till flerfamiljshus i fem eller fyra våningar som har en liten trädgårdsanläggning på framsidan. Och några illustrerande exempel från verkligheten. Det är här ifrån Köpenhamn och Enskede och här det här är liksom bilder på vad det här med förgårdsmark kan vara för någonting och hur det påverkar gaturummet och hur trivsamt det kan te sig. Åter tillbaks till idén om de här storstadsmiljöerna. Här är en illustration från eh, kollektivtrafik och ett torg utmed med kollektivtrafikboulevarden. Här ser ni hushöjder upp mot de här åtta våningarna. Ni ser våra förvänt, vårt förväntade stadsliv i de här miljöerna med uteserveringar eh, torgförsäljning och andra sådana mötesplatser utmed med Boulevarden andra exemplet på förändringar i FÖPen och som har direkt bärighet på det jag just har sagt det är att vi nu har tydliggjort hur många markbostäder och småhus som ska finnas inom planområdet och det, det har var inte så tydligt uttalat tidigare. Vi säger att 3000 småhus ska ordnas i inom planområdet och då handlar det här med småhus då handlar det om det kan vara friliggande hus. Det kan vara radhus parhus kedjehus och liknande. 2000 av de här eh, markbostäderna kallar vi då markbostäder i flerfamiljshusens bottenvåningar eller markbostäder i flerfamiljshus eh, och det som sagt ska vara 2000 sådana i området också. Vad är då det? Vad är då det här markbostäder i flerfamiljshus? Ja det innebär att man har eh, ska vi se nästa bild eh, här. Det innebär alltså att det är ett ett flerfamiljshus i vars bottenvåning eller första två våningar det ordnas en egen bostad med egen entré och där man kan ha antingen en uteplats på framsidan eller på baksidan eller på bägge ställena beroende på var i stadsstrukturen man ligger någonstans och vad det är lämpligt. Det här är ett exempel från Malmö för den här typen av byggnader är inte jättevanliga i Sverige. De finns och det är ett växande intresse kring den här lösningen, men men vi har inte många väldigt bra bilder. Här är ett exempel i Malmö som är väl framgångsrikt. Då ser ni förgårdsmarken i den vänstra bilden. Den är väldigt smal. Det är den där mörkgråa som är kvartersmark och där kan man då ställa sin cykel eller en bänk eller odla lite grann och på baksidan så har man en större uteplats men hur vi löser det här i planområdet under de kommande åren det får, ju, får vi ju se men det är liksom åt det här hållet som den här riktningen det handlar om det tredje exemplet som jag nu visar en bild på och eh, handlar om omsorg och mötet mellan nytt och befintligt. Man ser i bilden en inzoomning i den plankarta som vi har tagit fram. Eh, och I den här inzoomningen så illustreras just hur vi har förstärkt och förtydligat hur omsorgsfullt vi ska handskas om mötet mellan nytt och, befin eh, mellan nytt och befintligt. Vi har en ny planeringsinriktning som säger att ny bebyggelse i anslutning till befintlig ska anpassas i skala och karaktär, men vi har också i plankartan förstärkt det här ytterligare genom att markera ett grönt stråk mellan befintlig bebyggelse just där, den här bilden så ser man kopplingen mellan ny befintlig bebyggelse i Sävja och den nya bebyggelsen med väg 255 eh, så det gröna de gröna eh, stråken ska skapas men man, vi har också tydligare visat i plankartans färger kring bebyggelse den mörkgula och orangea där den mörkgula visar att vi ser huvudsakligen småhusbebyggelse i den zonen för att sedan successivt övergå till femvåningsbebyggelse i den lite mer orangea. Är ut med själva vägen den här frågan har ni haft många syn, många har gett uttryck för en oro kring det här i yttrandena och vi har tagit hand om det på det här sättet. Nästa bild är också en in, visar också en inzoomning från plankartan ungefär samma område. Vi har också hörsammat och jag tror om man tittar på mängden yttranden och vad de har handlat om så är frågan om att bevara kullarna i Nåntuna ett av dem ett utav dem, en fråga som det har varit flest yttranden kring så många har signalerat vikten av att spara dessa kullar. Därför föreslår vi nu att vi sparar och föreslår en kvarterspark i den här delar av den här zonen. Det handlar om ungefär ni ser nu ett sån här snebild ifrån någon utav våra leverantörer av flygbilder på nätet och jag har lagt in en röd linje i den i gräset där för att markera ungefär hur stor vi tänker föreslår att den här nya kvartersparken ska vara. En annat exempel på förändring av planen handlar om en bredare skyddszon mot Lunsen och här ser vi också ett utsnitt från plankartan inzoomat dock på gränslandet mellan Lundsens naturreservat och den planområdet. Och här ligger två olika informationer på varandra i plankartan. Dels ser ni att bebyggelsegränsen har en liksom fluktuerande linje den baseras på en studie som vi har gjort av möjligheten att skapa konstgjorda men naturliknande vallar i landskapet som förbinder högpunkterna i topografin så att det vatten som kommer ifrån Lunsen och, och så här, rör sig naturligt norrut ska kunna ledas försiktigt till de passager för naturvattnet som vi planerar för men det här är en känslig zon och vi har därför och vi har inte eh, studerat färdigt den här vallen och dess tekniska egenskaper. Det behöver man göra i kommande detaljplaner, så därför har vi också ovanpå den här plankartan lagt en skraffering för att markera att här finns det här är ett extra känsligt område för natur att, inför, inför Natura 2000 prövning och att den här bebyggelsegränsen som tecknar sig bakom skrafferingen kan komma att ändras den kan komma att röra sig något framåt eller något bakåt i de kommande detaljplanen och alla de eh, tillstånd som är vidhäftade dem. Vi har också nu visat återigen en inzoomning från plankartan mera, eh, lite mer dragen åt väster eh, man ser de södra delarna av södra Sävja och här har vi då i planen nu föreslår vi nu en ny grön kil som kopplar södra Sävjas kärna direkt ut till Lunsen med med ett naturstråk så att de boende i södra Sävja ska kunna ta sig till direkt ut i naturen så som de är vana. Här ser ni också till vänster i bild eh, återigen det som jag talade om hur vi har lagt in ett grön en, en, ett grönområde närmast befintlig bebyggelse för att markera den här försiktigheten att det inte syns till höger för jag, ser det, jag förstår nu att ni som kommer ifrån Sävja som följer den här sändningen undrar varför finns inte den gröna zonen då på den östra sidan om Sävja bebyggelsen här mitt i bilden och det är därför att där ligger föreslaget en serie skolor och förskolor så att det kommer naturligt att bli ett avstånd i alla fall. Vi konstaterade i samrådsförslaget så hade vi ju ritat in ishall och simhall och sporthallar och idrottsytor och så men vi hade inte lyft frågan om ridning och eh, frågan om ridanläggning. Det har vi nu kompletterat eh, planen med och eh, kom, på, föreslår att man fortsätter att utreda möjligheten att anlägga en ridanläggning i anslutning till det här till vår, till vår nya stadsmiljö. Och många yttranden har också handlat om bristen i presentation av kopplingen över Fyrisån i samrådshandlingen i samrådshandlingen hade vi ritat ett skrafferat utredningsområde för bro över Fyrisån och det var många instanser som yttrade sig om det som en brist och därför så har vi nu valt att i den fördjupade översiktsplanen visa de två möjliga lägen för bro över Fyrisån som också nu studeras i en detaljplan som med största sannolikhet kommer att komma ut på samråd för fortsatt diskussion med er om de där lösningarna i samrådshandlingen hade vi också förresten det här. Jag visar ju återigen nu en inzoomning ifrån plankartan förlåt. I samrådshandlingen hade vi benämnt frågan om depå. vi berättade att det pågick en lokaliseringsutredning kring depå kopplat till kollektivtrafiken och om det var så att den lokaliseringsutredningen skulle leda till att en placering skulle hamna i för så skulle vi presentera det i utställningshandlingen och det gör vi nu regionens lokaliseringsutredning för depå som har undersökt en rad platser ut med. Kollektiv, den kapacitetsstarka kollektivtrafiken landade på att det bästa läget var här i vårt område i korsningen mellan Stock väg 255 och kollektivtrafikbulevarden, så det är också förhandlingen kompletterad med eh, när det gäller trafikplatsen vid E4 eh, då ser vi på kartan här inte ett utsnitt från plankartan den här gången utan från den temakarta som handlar om transportinfrastruktur och trafik. Och vi hade ju som ni minns de utav er som har varit aktiva tidigare i det här arbetet att vi i samrådshandlingen visade två förslag till möjliga lägen för trafikplats och infart till den nya stadsbebyggelsen och att döma av era yttranden de utav er som har yttrat sig kring trafikplatsläget så har samtliga pekat på det här läget som det bästa läget det vill säga att man lokaliserade grannkommunen är man kan ju fnissa åt det men det är ett bra läge möjligt läge vid Mora stenar för trafikplatsen som också då kan serva Knivsta eh, och infarten genom det planerade verksamhetsområdet och vidare in mot den nya stadsmiljön. Det här läget är lämpligt dels för att det kan samordnas med Knivsta bedömer vi i alla fall eh, det, det kapar liksom inte så mycket jordbruksmark och gör det inte särskilt, gör det inte svårare att bedriva jordbruksmarken på grund av infarten och det påverkar allra minst kulturhistoriska värden från Långhundraleden. Men det är viktigt att veta och förstå att det här är Uppsala kommuns önskan avseende lokaliseringen och av den här trafikplatsen. Vi samarbetar med Trafikverket och Knivsta om detta och det pågår, pågår ett arbete som kallas åtgärdsvalsstudie under Trafikverkets försorg och det är också Trafikverket som sist och, slutgör, avgör, sist och slutligen avgör det här eller hur Ola eller hur så är det. det. Precis tack ska du ha. Så att det är också en förändring och sen sist då utav de här exemplen som handlar mycket om vad som har hänt i plankartan. Det handlar om anpassningar både av plankartan och här ser vi en bild en inzoomning av det grön spridningskorridoren ut med stordammen och norrut och det här för er som är experter på kartor kan se att vi har vinklat upp den här spridningskorridoren för att anpassa oss till Habitat kopplade till större vattensalamander så vi har påbörjat en anpassning till artskydd. Vi har också gjort anpassningar av plankartan och här ser man nu två stycken insomningar ifrån plankartan en från den norra delen av planområdet strax innan passagen över Sävjaån och den andra känner vi igen den handlar om eh, miljön från Fyrisån och upp till väg 255 och båda de här områdena har vi dragit tillbaks bebyggelsen till förmån för kulturmiljö synpunkter norr om Sävja Gård har vi dragit tillbaks bebyggelsen från åkermarken till hälften mot tidigare och när det gäller bebyggelsen eh, strax eh, strax väster om väg 255 så har vi dragit tillbaks bebyggelsen för att anpassa oss till den gräns för riksintresset som går där i den här mörkröda färgens gräns ungefär. Och nu har vi haft det första blocket det man ser på bilden nu är en samma återigen plankartan, men nu har vi haft det första blocket av information kring våra förändrade förändringar i planen och nu öppnar vi för frågor. Ola har du kommit in några frågor i chatten? Ja det vill jag lova att jag har. har Okej okay. då vill jag bara innan vi släpper in dem. För det första har vi tänkt så här att vi försöker hålla den här frågestunden till ungefär 10 minuter för att vi kommer ju tillbaks och kan ställa nya frågor längre fram. Eh, vi ska försöka hantera det här och om det är alldeles svårt så, så får vi ja, men målsättningen är att i den takt som era frågor har kommit in så tar vi hand om dem. Berätta Ola. Absolut. Eh, och jag, jag ska, jag, vi kommer ju att, att, att försöka besvara alla frågor naturligtvis inom, in, inom vår tid. Men vi försöker koncentrera oss nu på de frågor som, som handlar om det som nyligen är presenterat, eller hur? Så har vi sagt. Mm. Så jag ska försöka göra en liten sållning tillsammans med dig, Johanna. Mm. Den första frågan är, är, har en liten motivering, så den är, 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 är lite lång. Det är Gunnar som, som konstaterat att Uppsalas vision att växa med 110 000 invånare och planen för sydöstra staden vilket då är 50 000 nya invånare innebär att sydöstra förorterna skulle få 45 av Uppsalas framtida expansion. Detta är fullständigt orimligt för de boende i sydöstra förorterna. Det skulle innebära att befolkningen i förorten ökar med 500 Starta en dialog med medborgarna om att begränsa antalet nya bostäder. Jag föreslår nya bostäder i sydöstra förorterna till max 4 000 vilket innebär en dubblering av befolkningen. Resten skulle kunna läggas i Nysala-Dansike. Vilket är en skogsmark som ligger öster om järnvägen mot Knivsta gränsen. Är Pelling beredd att starta dialog om detta? Ja det var ju faktiskt en en tydlig fråga är du beredd att starta en dialog om detta Erik? Vi hade diskussion med staten i förhandlingarna kring fyrspårsavtalet. Utgångspunkter från kommunens sida var att vi bygger vidare på ett 700-årigt framgångsrecept som är Uppsala. Vi lägger nya årsringar när vi bygger ut. Vi bygger ut och kompletterar med nya stadsdelar. Att starta en helt ny stad i Nysala som var på tapeten det har vi valt att vänta med till, ja, till framtiden utan inriktning för de kommande 30 åren är ju att fortsätta bygga ut med nya stadsdelar och det sker ju inte bara i de sydöstra stadsdelarna utan det finns ju sådana planer runt om i, i stan och även nya delar i de olika så alltså det har varit utgångspunkten. Sen är det ju inget mål att Uppsala ska växa med en viss antal eller en viss procent. Någon sån tillväxtambition eller mål har vi inte. Däremot så vet vi historiskt att Uppsala är en väldigt populär plats att växa på. Många vill flytta hit, många vill bo kvar, studenter kommer hit, bosätter sig och bo kvar. Vi behöver ha framförhållning. Vi behöver planera för att Uppsala fortsätter att att växa och då behöver man titta långt fram och man behöver ha planer både på kort och lång sikt och det är ju det som är bakgrunden till att vi nu har det här avtalet med staten för de staten har också ett intresse av att det finns en långsiktig planering för en fortsatt bostadsbyggande och för ett byggande av nya arbetsplatser och det har ju rent krasst varit statens motivation för att lägga en stor andel av Statens infrastrukturinvesteringar just i den här delen av landet just eh, till Uppsala och eh, det har ju varit någonting vi har kämpat för länge att vi ska få en upprustning och en utbyggnad av järnvägen så det är givande och tagande men det är liksom inget som kommer helt från klar himmel utan det har varit på tapeten länge att Uppsala ska växa i den här delen och att vi ska fortsätta komplettera med fler stadsdelar. Jag antar att Gunnar, att Gunnar gärna skulle ställa följdfrågor. Och det har vi liksom inte riktigt utrymme för inom ramen för den här sändningen, men du är också välkommen tillbaks att fortsätta ställa frågor i de kommande diskussionerna och framförallt till panelen den 3 mars så ska vi se hur vi kan få det här det mötet att vara lite mer av en diskuterande en mer diskuterande form. Eh, så, och jag tycker att det är intressant för jag har ju också läst det och jag har skrivit i, i tidningen om att du benämner de här eh, nya stadsdelarna som förorter. Det är en, också en intressant fråga som jag gärna fortsätter att diskutera i ett annat tillfälle. Tack Gunnar. Eh, ja. mm. Varför är det så viktigt att bebygga marken där kullarna ligger? I stort sett alla synpunkter jag fått in om denna yta har varit negativ ändå går ni vidare med ett reviderat förslag där ni ger tillbaka 5 till 10 av ytan. Så återigen varför är det så viktigt att just denna yta bebyggs? Vill du svara på det Marie? Eh, jag kan börja så kanske mm. du kompletterar Johanna. Eh, nej men, eh, läget eh, i stadsbyggnadsutvecklingen i sydöstra stadsdelarna och där Kullarna ligger är ett, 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 ett bra läge för, för Stadsgatan som kommer att vara där. Väg 255 som utvecklas till stadsgata. och nära kollektivtrafik och Därför så är det såklart ett strategiskt bra läge för bostadsutveckling just där. Vill du komplettera Johanna? Ja, jag tänker att det är precis det är en sån klockren intressekonflikt kan man säga här och den här möjligheten att också bygga ihop socialt sett Nåntuna och Sävja genom ny ut med väg 255 är en en viktig möjlighet som vi kan klara på det här sättet och vi satsar på en kvarterspark eh, uppemot korsningspunkten där eh, med väg 255 och de två infarterna till Nåntuna respektive Sävja. Sen har vi ett antal kvarter med bebyggelse som också blir bullerdämpande för miljön bakom eh, därför att det är, kommer jag att prata om lite längre fram men vi har eh, vi kommer att ha ökade eh, trafikrörelser på väg 255 och då kan bullerfrågan bli en en aktuell fråga som vi behöver ta hand om och sen möjligheten att skapa en en stadsgata som som ska, ger möjligheter till effektiva, en effektiv markanvändning för att sedan det är den här procentsatsen reagerar jag lite på för den känner jag mig inte riktigt bekväm med eftersom vi har ungefär det vi föreslår som kvartersmark är, eller som kvarterspark kanske motsvarar 25 30 utav det område som kullarna nu befinner sig på och sen är, har vi också planerat för en ny stor stadspark längre bort ut med samma sträcka så att jag kan inte riktigt tala med om att det var 10 eller så men så att det är väl det är väl de huvudargumenten för det till den utbyggnaden. Jag Jag vidare ja, det. flera frågor har handlar om samma tid eller utställningstiden bland annat ordföranden i föreningen sydöstra Uppsala undrar hur det går med den här begäran om förlängd utställningstid. Jag kan säga eftersom att det har skrivits kommit in en skrivelse i den frågan så kommer det hanteras i hanteras utav kommunstyrelsen och du vill kommentera det kanske Erik lite också. Ja vi har ju just nu under åtta veckor den här utställningsperioden vi har ett antal aktiviteter inplanerade varav det här mötet är det första. Vi, vår förhoppning och ambition är att vi under den perioden ska ha en bra dialog. Man ska ha tid att läsa in sig i materialet. Man ska ha tid att få svar på sina frågor. Det finns möjlighet att, dels att delta i de här chattmötena, kvällens möte och det finns också möjlighet att mejla er direkt och för övrigt mejla oss förtroendevalda direkt och få svar. Och vår bedömning är att det ska vara tillräckligt att det ska ge en bra process. Sen tar ju inte processen slut efter utställningsperioden. Sen börjar ju den politiska behandlingen i de olika partigrupperna och även ni på tjänstemannasidan kommer ju fortsätta eh, beredningen och ta fram ett slutgiltigt förslag som ska gå upp till kommunens högsta beslutande organ kommunfullmäktige eh, fram emot eh, december så efter de här åtta veckorna så fortsätter processen och ni har fortsatta möjligheter att att påverka men vi är förstås eh, i öron och vi kommer ju i slutet av de här åtta, åtta veckorna göra en bedömning av om det har fungerat eller inte men utgångspunkten är att det är väl avvägt med tid och att det ska räcka för en bra och genomförd process. Tack Erik. Då tar vi nästa fråga Ola. Ja vi rasslar vidare med några stycken. GE undrar om det finns en plan redan idag för hur planen ska genomföras. Etapper och så vidare. Ja, Marie kommer att gå in lite grann i slutet av den här presentationen på genomförandet, eh, men vi kan säga redan nu att en utbyggnadsordning håller vi på att ta fram som ska diskuteras politiskt eh, där det tydliggörs eh, etapper detaljer och, och, och tider för det här Men Marie kommer i slutet av presentationen också att ge några grova inriktningar för det. Mm. Det är några trafikfrågor De kan vi kanske spara lite grann för ja. vi kommer in på trafik senare mängden nya bostäder ska alltså inte diskuteras under något av passen är det någon som ställer fråga om och det, det, det kopplar vi kanske lite grann till den första frågan också som kom in här. Ja, om vi vill kommentera den mer eller Nej vi, vi har inte ändrat mängden Nej. bostäder för det har tagits i så många politiska sammanhang tidigare så att därför så är det vår arbetsuppgift mm. eh, lite frågor om just situationen med pandemin och så eh, en här pandemin gör ju att folk vill bo med mer utrymme och eh, ni förtätar istället eh, den förtätningen passar inte i framtiden. Eh, Ja den analysen kan vi ju också fortsätta diskutera kan jag tycka. Jag håller kanske inte riktigt med om det utan att vi kommer att ha. Vi kommer att se en förändrad efterfrågan absolut och Uppsala planerar också för att bygga på andra ställen i kommunen och där det också skapas större möjligheter till stora tomter och så vidare eller hur det är något av er som vill komplettera. Jag kan komplettera också med att säga att vi planerar för breda gator, ett gatorum som, som möjliggör vad ska man säga, mycket luft och utrymme att arbeta med gröna gator och utrymme. Och sen så kan man väl säga att det här håller på att studeras och det forskas mycket om, om pandemins effekter just nu. Så att det är klart att vi kommer ta till oss det här när vi studerar det här närmare i nästa planeringsskede. och i detaljplan och program och så vidare. Jag tänker att den här du får en sista fråga faktiskt för att ja. vi har sagt tio minuter för det här passet. Ja. Uh, absolut um, okay. Lisa undrar om lägenheter i Rosendal får inte tillräckligt mycket dagsljus. Uh, hur ska det då bli i detta område där det ska byggas en och en halv gånger så tätt? Mm, det tyder på en missuppfattning. Eh, vi har en glesare bebyggelse än Rosendal större gårdar i genomsnitt lägre hushöjder. Vi jobbar med fem till 2 våningar i de de största delen av området som vi bygger ut det är enbart runt spårvägsboulevarden som vi talar om högre bebyggelse och må hända också runt stadsdelsnoden och stadsnoden så att den där siffran är ett missförstånd. Vi bygger mindre tätt än Rosendal. Vi går in på blocket som handlar om parker och rekreation, natur och vatten och då kommer vi också ha med oss Jan Fransen och Camilla Söderqvist alldeles strax men jag ska prata lite om den här kartbilden först den det vad jag visar här nu det är en, en temakarta på parker och rekreation och jag ska strax gå in på vad den visar men innan jag gör det så vill jag kommentera frågan om huruvida det saknas en långsiktig planering för våra grönområden och farhågan att Uppsala skulle vara den stad i Sverige som har minst grönområde per person. Ja, då kan man säga så här enligt offentlig statistik som alla har tillgång till så kan man konstatera att Uppsala har relativt låg andel grönyta per invånare en situation som vi delar med alla större städer i Sverige, men vad det gäller för Uppsalas del så är en av orsakerna till att det ser ut så här i den offentliga statistiken är att våran stad gränsar direkt till jordbruksmark och att jordbruksmark inte betraktas som grönområde i den här statistiken och då då därför så får vi de här låga siffrorna. Det är helt enkelt en en, en förklaring till det, men man kan också lägga till att Uppsala är väldigt duktig på att bilda och arbeta med naturreservat. Vi har många naturreservat ovanligt många och vi har ju på senare tid gjort gjort liksom skyddat flera stadsnära områden som reservat till exempel Årike Kronparken och Hammerskog. Och de här nära stadsnära naturreservaten kompletterar ju de stora vi har de stora kommunala reservaten Hågadalen Nåsten i väster Stadsskogen mitt i stan och Lunsen i söder. Dessutom arbetar vi med nya uppdrag att skydda tätortsnära mark från exploatering och det är viktigt att förstå att det är huvudsakligen de norra delarna av stan som har en bristsituation och här i det område som vi nu diskuterar har vi inte en sådan och förutom detta och de eh, som jag just har redogjort för så tar vi på stadsbyggnadsförvaltningen för närvarande fram ett förslag till en grön strukturplan som som syftar till att liksom få den gröna strukturen i kommunen att hänga ihop och därmed också säkra en god tillgång till gröna miljöer så det var kort om den här eh, frågan om huruvida vi är sämst i klassen eller inte vad det gäller grönområden. Det skulle jag säga att vi inte är och jag övergår nu till att prata om den karta som finns i bilden och vi har förbättrat det här, den här det här temakartan i den i utställningsförslaget visar vi samrådsförslaget. Vi lyfter tydligare eh, att möjligheten till lekytor det som gula små punkter i, eller orangea punkter i kartan. Det är några möjliga lägen för det, eh, men men det kan göras på många fler ställen. Vi har också anpassat vår nomenklatur till Uppsalas Parkprogram, vilket många har kommenterat. Det var så vi använder begreppen kvarterspark och stadsdelsparker här för att anpassa oss till den. Vi föreslår flera nya kvartersparker bland annat där vi just dem i vid Nåntuna kullar men vi har också lagt ut lägen lämpliga lägen för de här parkerna i plankartan. Eh, sen kan man komma och ändra det i detalj i planen men vi har på det sättet visat att vi verkligen har ett stort utbud av parker. Eh, vi har också lagt till ett, eh, vikten av att ordna ett rekreativt stråk på den östra sidan av Fyrisån eftersom det har ju väldigt relevans nu när vi planerar för nya bro, en ny, någon ny bro över där och återigen ridanläggningen är ju en del av det här kapitlet. Nu växlar jag över ett exempel på hur våra teman är presenterade och det här är då målen för parker och rekreation det är våra planeringsinriktningar men vi har också i det här kapitlet behövt poängtera vikten av vidare utredningar en sådan utredning är att under genomförande skedet ska vi utreda hur rekreativa värden kan skyddas långsiktigt inom planområdet så att vi inte under utbyggnaden till exempel bygger sönder dem utan verkligen säkerställer att den, de gröna kilar och den, den spridnings, de stridningskorridorer som vi har markerat i plankartan att de också verkligen skyddas mot att förstöras under byggskedet till exempel en annan punkt som jag lyfter en annan plan som vi har behov av att ta fram det är en plan för nya spår ridstigar leder utegym inom planområdet så att vi får koll på det på helhet för när man går in och jobbar med de enskilda detaljplanerna så kan det vara svårt att säkerställa att såna här leder och stigar finns i ordning ställda. och det här är ju extra viktigt för för våra ryttare men också att vi får plats för utegym och stärker hälsan i området. Nu växlar jag över till vattenkartan, det vill säga den temakarta som handlar om vatten och här ska nu Jan Fransén kopplas in på länk. De sitter på Stationsgatan. Vi ska se om det fungerar. Titta där är Janne. Tjenare hörru! Hejsan, hejsan. Välkommen i sändningen. Ja. Och jag börjar direkt då och vill prata lite då om då förändringar som är gjorda i samrådet. Jag börjar då med kartan. Kartan är mycket tydligare nu, mer pedagogisk upplag. Och Det är tydligt var vattnet kommer ifrån och vart allt vatten tar vägen. Om vi tittar på kartan så ser vi då att den består av linjer och den består också av blå fält. De blå fälten visar då var vatten kommer att behöva hanteras. Det är alltså inte en karta över att det här området ska översvämmas på något sätt. Eh, den stora sammanhängande blå områdena då, det illustrerar ju då vattenhantering i stadsmiljöer där vatten ska omhändertas, där vatten ska renas, där vatten ska användas och lagras för att sedan i, vid ett överskott av vatten rinna vidare ut till åarnas övriga ån De blå linjerna de visar ju då var vatten kommer ifrån främst som nederbörd och vart de senare leds. Om vi ser då så leds vattnet två håll, ett åt Fyrisån och ett annat över Sävjaån. En annan förändring som vi har gjort, det ska jag också säga, att en stor förändring som vi har är att vi har också tagit och tittat då på områden som då kan användas för skyfallshantering eller när det kommer väldigt stora mängder vatten som inte själva staden kan kan omhänderta. ta. finns det alltså innan vattnet rinner ut i Sävjaån eller Fyrisån områden där man då kan göra olika fördröjningsanläggningar eller lösa det vattenproblemet i framtiden. Vi har också gjort förändringar när det gäller i dokumenten. Vi har satt samman dokument i huvuddokument om vatten där ni då kan läsa om flöden krav, miljökrav. Vi får alltså inte försämra vattenkvaliteten i vare sig eller Fyrisån utan snarare är ju uppgiften i framtidens planering nu att förbättra vattensituationen. Vi har också utvecklat och specificerat lite mer om det här systemen som Johanna nämnde. Vi har också eh, lagt mycket, eh, mycket kraft på att identifiera vattenrörelser i närheten av Lund för en framtida prövning av. Rapporten. Det här är alltså underlag som då, eh, som då visar riktningen för en fortsatt planering och planering och då är det så att det är nu att det kommer det bli eh, när man hanterar så kommer det hanteras i varje separat plan. Det här underlaget är en hjälp för nästa planeringssteg. Och nu lämnar jag över till min kollega som ska prata om naturfrågor. Ja, hej. Vi ser nu framför oss en karta som visar bebyggelseförslaget med sparad natur i form av spridningsstråk och gröna kilar. Eh, som vi alla förstår så ger stadsbebyggelse i den här skalan såklart en kraftig påverkan på naturmiljön. Och särskilt i det här området där stora delar har tilldelats naturvärdesklass 2 i inventeringen. Eh, vi har tagit fram noggranna underlag för att vara en fördjupad översiktsplan. Men jag vill ändå poängtera att eftersom 30 år är en väldigt lång utbyggnadstid så anser vi inte att alltför detaljerad styrning är meningsfull. Utan Det är de stora dragen som vi har lagt i den här fördjupade översiktsplanen. Och Det beror på att naturen är så pass föränderlig som den är. Exempelvis så uppdateras den så kallade rödlistan över hotade arter så ofta som vart femte år. Därför är det ingen som vet vilka extra skydd och hänsyn som krävs under hela utbyggnadsperioden. Därför har strategin i vår granna planering istället varit att möjliggöra funktioner och samband för växt och djurliv och vatten och utifrån följande och det är att vattnet från Lunsen ska kunna passera genom det bebyggda området så pass opåverkat som möjligt genom sparad natur och att den sparade naturen ska hänga samman och tillåta förflyttning genom stadsmiljön och till och från omgivande naturmiljöer. I nästa steg så ska FÖPen fungera som kravställare inför framtiden för vad och hur hänsyn ska tas vid kommande detaljplanering. Och följande förutsättningar är förstås samma som vi har utgått ifrån när vi har lagt FÖPens gröna planering. Och Det är att säkerställa att skydd av fridlysta arter och Natura 2000-områdenas värden ska säkras. Och det, Utgångspunkten för det är förstås en god planering men allra ytterst så kommer det avgöras i miljöprövningar i många fall. Vidare är det att de allra högsta, klass 1, naturvärdena ska bevaras och att vid detaljplanering ska rödlistade arter och enskilda naturvärden utredas vidare. Utifrån den utredningen ska skadelindringshierarkin användas och det betyder att all skada på naturen ska så långt som det är rimligt förebyggas, lindras och i sista hand kompenseras. Och sedan i nästa skede som alltså är detaljplanen, det är först då vi kan genomföra miljöprövningar för att få tillstånd, för att pröva för tillstånd för den här bebyggelsen. Och i det skedet genomförs de här utredningarna. Det kan resultera i förändringar i den föreslagna bebyggelsen. Byggnader kan behöva flyttas, ändra utformning eller att naturvärdena i sig behöver förstärkas eller skyddas på andra vis. Det som vi har ändrat sedan samrådet har Marie delvis redan gått igenom. Det handlar om den här extra känsliga zonen längs buffertzonen och den har vi ritat ut utifrån naturtyper, ekologiska samband och hydrologiska samband med lunsen. Vi har lagt till den gröna kilen från södra Sävja för att säkerställa att befintligt bostadsområde har en fortsatt koppling till lunsen och vi har också utifrån en utredning av större vattensalamanderns livsmiljö anpassat stordammsstråket i utbredning för att säkerställa att eh, vattensalamandern som är en fridlyst art ska fortsatt kunna fortleva i området och inte ta skada. Eh, vi har också jobbat med att förtydliga skillnaden i funktion mellan spridningsstråk och gröna kilar. Där spridningsstråken framförallt har en ekologisk funktion för vatten och fridlysta arter. Och de gröna kilarna har fokus och tyngdpunkt på rekreation, men också vattnets rörelse förbi området. I övrigt har vi jobbat med själva handlingen och försökt förtydliga vad vi menar, vilka mål som ska uppnås och vi har lagt till ett antal planeringsinriktningar för att påvisa hur vi ska ta oss till de målen. Jag stannar där. Tack! Nu kommer vi tillbaks till ett sånt här frågetillfälle och jag hör på Olas frenetiska hamrande här borta att det har kommit in en del frågor misstänker jag. Ja. Mm. Det har det fortsatt att göra mm. och som vi nämnde tidigare så ska vi försöka koncentrera oss på de frågor som berör just ja det här aften avsnittet och, natur. Ja, och då, jag försöker sålla dem. men Jag kommer nog inte riktigt hinna det. Jag gör så att jag ställer en fråga nu. Jag, jag går rakt på. Ja det var meningen hörru <laughs> Jag det... försökte göra en sållning men det gick ju sådär. Nej, precis så, det ska du inte, jag vill helst inte det alltså. <laughs> nej Utan nej det men en sållning ju... just i det här avsnittet. Ja du menar sålning, inte, inte sållning, nej, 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 nej men att det handlar det om andra saker än naturvatten och vatten. Ja. Pandemin kommer göra att fler vill ta bilen istället för att åka buss. Mm. Och ni planerar att folk inte ska åka bil tvärs emot verkligheten. Uh, och det är ju ett påstående fråga skulle mm. jag säga um, uh, Skulle du kunna kommentera du det lite Nej till... jag tänker ta den på nästa avsnitt ja. för att vi går in när vi har pratat om de här frågorna som är kopplade till natur och vatten och parker och rekreation då går vi in och pratar om trafiken trafik, ja, hjälp mig hjälper komma ihåg den här frågan Ja mm. uh, det får vi uh, göra varför finns det under GE, varför finns det dels en försiktig komplettering av bebyggelse i vissa områden och i andra är det en total omändring av området? Vilka olika hänsyn har tagits? Mm. Försiktig komplettering av bebyggelse handlar ju om de områden där vi känner att vi behöver ha ekologiska spridningsstråk och där vi ser att de de, de bebyggelsegrupper som finns inom de ekologiska kopplingarna där måste liksom trädgårdarna kunna fungera och bidra i spridningsstråksfunktionen. så att det är därför vi har valt det där men det har också kulturhistoriska hänsyn som ligger bakom det känns det som ett bra svar eller fin Ja ja här är några ja. frågor som berör natur Varför koncentreras inte byggnationerna kring den nya stationen det vill säga mer österut istället för att förstöra stora delar av Norra Lunsen Eh, produktiv åkermark kan knappast vara ett argument och då den yta som tas i anspråk måste vara mycket liten Sätt hur mycket likvärdig mark det finns runt omkring Uppsala och utanför Uppsalas gränser. Mm. Eh, när det gäller frågan om jordbruksmark nu vet jag inte riktigt hur tekniken fungerar och om det går att kalla in Janne och Camilla i Sende, Men Jag kan börja med att säga så här att det finns eh, bebyggelsens lokalisering är också kopplad till kollektivtrafikstråket och att vi vill ha en ut med det stråket så att vi hela tiden använder kollektivtrafiken för att serva människor i deras förflyttningsbehov i sin vardag och därför så blir det naturliga att när man drar en ny kollektivtrafiklösning som ska också förbinda hela södra Uppsala på det här sättet genom genom både skog och mark och befintlig bebyggelse så är det viktigt att koncentrera bebyggelsen runt den så att den blir eh, ekonomiskt bärkraftig att det blir en effektiv lösning men sen är också Norra Lund alltså naturreservatet är skyddad skog jordbruksmarken är ett nationellt intresse och de ska vi väldigt mycket värna Medan den här zonen som vi föreslår bebyggelse i har inte den typen av skydd är det möjligt att få Janne? Vad säger ni på kontrollrummet? Vill du kom, hörde du Janne vad jag sa? Vill du komplettera med någonting kopplat till jordbruksmarksfrågan? Ja. Jag är lite osäker på om vi hörs nu då. Talar långsamt så hörs det väldigt bra faktiskt. Om vi hörs så är kommentar, kommentaren när det gäller att bygga på naturmark eller på jordbruksmark så är det, det är en väsentlig skillnad när det gäller lagtext. Eh, I princip så kan man inte bygga bostäder idag på jordbruksmark om eh, man inte har alldeles särskilda skäl och bostäder är inte ett särskilt skäl till att bygga på jordbruksmark idag och den lagstiftningen skärps allt mer. Bra, tack. Tror att... Ja, det räcker. Det är ett jättebra svar tycker jag. Ska vi gå vidare, Ola? Um... Kommunen har gallrat skog i Sävja det senaste året, vilket har medfört att som en del utav det här projektet så har kommunen gallrat skogen då. Det har medfört att trafikbullet har ökat avsevärt i Sävja. Bullet kommer främst från Kungsängsleden och E4. Kommunen kommer ta ner ännu fler träd. Vad har kommunen för planer för att minska trafikbullret från Kungsängsleden och E4? Mm intressant fråga faktiskt mm. som ligger lite utanför det här uppdraget mm. eh, och jag skulle nog vilja att frågeställaren skickade den här frågan till sydostra.uppsala.se så att vi kan ta och prata om det på telefon mm. eh. Eh, Bra svar mm. Andreas eh, har ställt frågan mm. eh, Felix frågar Hur kommer mängden växthusgasutsläpp och kvadratmeter skog inom parentes och ekosystemtjänster att gå förlorade från detta projekt och är inte växthusgasutsläppen från nybyggnad eh, varför Uppsala inte lyckas nå sitt klimatmål 2015 2020. Kommer inte detta projekt att säkerställa att Uppsala misslyckas med alla sina klimatmål? Verkar som det enda övervägandet som plan planerarna bryr sig om är kommer det finnas tillräckligt med parkeringsplatser? Men finns det tillräckligt med el avfalls och vattenhantering? Och tillräckligt med social infrastruktur såsom skolutrymme, hälsovård och sociala tjänster för att stödja de nya invånarna. Mm. Eh, nu ska vi se om alla ja det kommer att finnas tillräckligt mycket skolor förskolor vårdcentraler och social infrastruktur och kulturell infrastruktur på plats det har vi tydligt eh, formulerat i förutsättningsdelen hur mycket som behövs och vi har också i planerna så att säga ritat in det och för att säkerställa att det finns på plats eh, när det gäller frågan om kolinbindning så är ju det en, en stor utmaning som hela samhället arbetar med just nu i den fördjupade översiktsplanen nämner vi de här frågorna. Vi har mycket studier som pågår parallellt med den fördjupade översiktsplanen kopplat till det vi kallar klimatfärdplan, det vill säga hur vi så att säga, tecknar en, en färdplan för hur vi når en klimatpositiv stad 2050 i samarbete med de stora forskningsinstituten och kommuneringskontoret och detta klimatfärdplanarbete pågår parallellt för är så att säga testbädd för detta och vi kommer kunna berätta mycket mer för er om det bland annat senare inför antagandet då detta klimatfärdplanarbete också ska vara kommit till en till en, en delinlämning. Det är en utmaning verkligen. Man tar ner skog som binder kol och ersätter den med byggnation och vi tänker oss ju och vi skriver i Föpen att det ska vara kolinbindande material som används som byggnadsmaterial. Vi vet inte vilka material som växer fram i under utveckling och innovation framöver just nu så är det huvudsakligen trä som vi har att tillgå för en mellanlagring av kolen åtminstone eh, och vi eh, jag skulle inte vilja påstå att det här projektet är det projektet som bevisar att vi misslyckas med att nå klimatmålen för 2030 respektive 2050 utan tvärtom det är det här projektet som ger oss möjlighet att visa att vi hur vi ska göra. Och det kommer vi också belysa. Vi har ju fått ett uppdrag att eh, arbeta för att eh, ordna en bomässa eh, i slutet av det här decenniet och eh, där kommer vi att kunna visa upp en rad innovationer kopplat till detta. Detta är en utav Sveriges och världens viktigaste frågor att lösa. Det kommer att kräva ett systemskifte. Det kommer att kräva mycket av oss i alla delar av samhället, men eh, här i Uppsala vågar vi testa. Nu ska vi se nu har vi hållit på i jag tittade på klockan här hur länge har vi någon fråga till va? Ja, jag tänkte en mm. fråga till och den är, är, den är ganska lätt ja. okay. i sammanhanget. Ja. <laughs> hur långt är det som närmast mellan husen och naturreservatet i meter kanske inte exakt på metern men nästintill. <laughs> ja det finns väl något ställe där det dippar lite grann där det kanske är under att det tangerar hundra meter någonting sånt här men jag kan inte svara det var en jättesvår fråga ja, men, och, men alltså det, det, det är det varierar ju som ni såg på kartbilden för så, så varierar den här väldigt mycket och ibland är det ju upp många hundra meter och på andra ställen så är det smalare ja. förut hade vi en schematisk gräns på 50 meter eh, i hela ut med hela lunsen sträcka mot Lunsen. Nu har vi ju modifierat det väldigt mycket. Men eh, jag blir svaret skyldig eh, kanske 70 meter som allra allra minst. Jag skulle kunna tänka mig att det kanske räcker men frågan är väl är det sju meter eller nej det... nej nej precis. Vi går ju aldrig mindre än den där 50 metrarna vi hade förut. Nej. Nej. Eh, eh, jag hoppas att det, om det inte är svar tillräckligt så går det ju bra att höra av sig mm. till mm. undertecknad undertecknad och, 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 och sådana där <laughs> olika men framförallt sydöstra sydostra. Sydostra att är ju mejladressen att använda. Mm. Mm. Det var den sista då. då. Nej, men vad bra ja, det tycker jag. Jag förstår det, men, men vi, vi får försöka. Det är ju så att vi har ett överskott på frågor ja. och vi har en begränsad mötestid ja. och vi har också en publik som har en begränsad ork och har ja. olika intresseområden som de vill höra talas om så då går jag vidare i programmet till det sista avsnittet eller det sista blocket här där vi talar om trafik eh, transportinfrastruktur lite genomförande frågor det man ser på bilden nu är ytterligare en temakarta ifrån den fördjupade översiktsplanen en temakarta som eh, visar på eh, transportinfrastruktursystemet eh, kan vi säga så som vi föreslår också trafikeringen. Och vad, vi kan, vad är det som har hänt sen samrådshandlingen? Ja, dels så är det återigen så att vi visar de här två möjliga brolägena över Fyrisån där det ena den södra föreslås vara en högbro och det, det norra förslaget är en, en lågbro som är öppningsbar och det studeras som jag sa tidigare i en i ett em, en detaljplan för närvarande kommer förmodligen ut på samråd eh, under andra kvartalet i år. Vi har ju också så i bilden här ser man en orange yta och det är lokaliseringen av den huvudsakliga depån vi har ju lagt in som jag också talade om tidigare trafikplatsen och vårt, vårt prioriterade läge för trafikplatsen i den här kartan har vi också nu spridit ut de så kallade multihubbarna. Vi har beräknat dem de är eh, sex våningar Beräknat till sex våningar och då ska, vi, då ska ni veta att det handlar om sex våningar i parkeringsvåningar. De är betydligt lägre än en bostadsvåning. De här multihubbarna är utplacerade i ett förslag till möjliga och lämpliga lägen för de funktioner som de ska ha och det handlar ju dels om att alla parkerar sina bilar där det handlar om att bottenvåningarna i de här multihubbarna ska kunna användas till annat till exempel att vara en del av energisystemet med stora batterianläggningar eller någonting annat som kopplas till kvarterets energiförsörjning. Det är också platser där man kan byta varor med varann där man kan ha paketutlämning för att vi ska försöka skapa ett hållbart varutransportsystem där kan man också ha Viss, vissa fraktioner av sopsortering och en rad andra sådana sociala funktionella grejer kopplade till ett hållbart liv ett kretslopp ett en livsstil baserad på kretslopp och vi har också tydligare markerat de gator som vi tänker oss skulle kunna fungera som genomfört var lite vagt i samrådshandlingen Genomfarten är ju naturligtvis på den nya gatan öster om järnvägen som ni ser i bilden. Vi föreslår också att det ska vara möjligt att köra igenom Bergsbrunna från väg 255 och ut till den nya vägen under järnvägen där. Vi tydliggör också genomfartsmöjligheten genom Sävja och från 255 i norr och genom Sävja ut i 255 i söder och att vi har pekat ut en huvud genom den befintliga nya föreslagna stadsförbyggelsen, förlåt och genomfart naturligtvis också på väg 255 jag misstänker att några utav er därmed ja just det förlåt jag ska visa de här bilderna också. Illustrationen finns ju i FÖPEN på, som kommer ifrån arbetet som pågår kring eh, samrådshandlingen med de två lägena för broar där ni ser att den södra bron är en bro som lyfter upp från marken eh, och den norra bron är markförlagd med en öppningsbar del. Jag har också med en bild här från FÖPEN som illustrerar problemet eller möjligheten hur man vill se det kopplat till vår nya järnvägstation Uppsala södra som studeras i ett särskilt projekt eh, men som ändå är, är belyst till del här i FÖPen och det varför jag tar med den här sektionen och visar er den det är för att ni ska förstå hur komplex den här platsen är där den nya järnvägstationen ska ordnas och då ni ser i mitten fyra stycken gröna eh, tågfronter eller eh, tågaktrar eh, aktrar eh, för att förstå hur de, de dels de befintliga tågen är där till höger i bilden också de nya tillkommande tågspåren ser ni sen till vänster och de här höjdskillnaderna då mellan eh, den östra sidan av järnvägen och den västra så det var lite kort om de bilderna bara men jag misstänker att det är några i bland tittarna som undrar lite grann över trafikrörelserna och ökade trafikmängder på och vi, ni vet som ni vet vi arbetar ju med ett modelleringsverktyg som är framtaget på vetenskaplig grund till hur man kan beräkna och simulera möjliga trafikmängder efter förändring och den här utsnittet känner ni igen den här eller den här typen av bild känner ni igen och det är ju ett utsnitt av hela det simulerade trafikapparaten i hela Uppsala och här ser man då vad som händer och vilka trafikmängder som som modellen genererar fram för de olika gatorna i området och det är klart att för er som är med på mötet ikväll och som bor i Bergsbrunna undrar ju mycket kring naturligtvis kommer trafikmängden att öka på gatan eh, hos oss och på den enligt vår simulering så kan man konstatera att det handlar om 1200 till 1000 trafikrörelser per dygn på den här gatan i våran simulering eh, Medan när man tittar på vår simulering av nuläget så är de här trafikrörelserna 500 så det blir en förändring eh, enligt den här simuleringsmetoden man ska också komma ihåg att eh, en sån här simulering har man ju inte gjort några åtgärder jag är inte liksom förbjudit inga gupp det är, inga förbjud, det är genomfart eller så utan det här är verkligen eh, den, en analys av trafiksystemet som helhet eh, så därför så kan man naturligtvis göra åtgärder också sen om man ängslas över trafikmängderna eller inte vill ha det på det sättet det som jag personligen tycker är eh, mest eh, i ögonfallande i den här analysen. Det är ju att trafikmängderna på väg 255 kommer att öka med den här utbyggnaden. Det vore konstigt annars kan man tycka, men de kommer att öka markant och det är också en bidragande orsak till varför vi också vill ha bebyggelse ut med den vägen för att skydda de bakomvarande miljöerna från buller och andra störningar. Trafikkapitlet har också kompletterats med ett förtydligande som har varit väldigt viktigt att göra nämligen att det är inte så att vi att i den nya stadsmiljön inte ska finnas någon biltrafik utan angöringstrafik ska kunna vara möjlig på alla gator så säger ju också våra regler så att säga men alla det ska ordnas möjlighet till parkering vid alla portar för att lämna och hämta grejer och att genomfartstrafiken ska då organiseras på särskilt utpakade, utpekade gatusträckningar och det har vi lagt till och det var jämförelsen då mot eh, idag. Jag går inte stannar inte så länge med det Jag vill visa en annan bild som också är den här typen av simulering men då handlade om cykeltrafiken och som ni vet så planeras ju bron över Fyrisån i för närvarande för kollektivtrafik gång och cykel och det är väldigt intressant att konstatera att trafikmodellen ge, visar på hur ökad, hur den här bron bidrar till ökad närhet och bidrar till att liksom stimulera till cykling och det är stora cykelmängder över den bron 16 200 fordon per dygn. Jag tänker nu gå vidare och lämna över ordet. Jag ska inte gå vidare utan jag lämnar över ordet till dig Marie för att avsluta lite grann här kring genomförandet först. Tack Johanna. Eh, ja, vi har två bilder kvar att visa i presentationen och sen kommer vi att ha en ny möjlighet för att ställa frågor och vi kommer ta upp fler frågor som ni har. Eh, så att jag kommer inte att prata så länge. Men eh, det var ju också några av er som frågade lite om genomförandeskedet. Och, eh, det Johanna, och även Camilla och eh, Jan Fransén då har pratat om tidigare har ju varit från eh, olika teman i huvudhandlingen. Och, eh, i, huvudhandlingen av den fördjupade översiktsplanen så finns också ett eget kapitel som heter, som numera heter inriktningar för genomförandet. Och det här kapitlet är ganska rejält förkortat sedan samrådsförslaget och fokuserar nu på att ge vad ska man säga, stöd åt nästa steg i planeringsprocessen. Och det här stödet ges till till det egna liksom projektet som, som finns på mark och exploateringsavdelningen. Det finns också med en, en tydlighet i en av planeringsinriktningarna här i det här kapitlet att inför start av detaljplan så ska fördelningen småhus och flerbostadshus fastställas enligt en kontinuerlig då uppdaterad utbyggnadsordning eller motsvarande dokument. Och det, utbyggnadsordningen är också ett eget projekt utanför den fördjupade översiktsplanen på mark så exploatering. Det vi visar på i den fördjupade översiktsplanen är liksom en möjlig utbyggnadsordning på ett schematiskt sätt. För det ni ser i presentationen är en schematisk karta över framtida utbyggnad av sydöstra stadsdelarna. Och det man kan säga är att en möjlig utbyggnad är att vi påbörjar utbyggnaden omkring väg 255 och sen också vid stationsområdet, den nya stationen då. Och sen så byggs de här områdena successivt ihop fram till 2050 under den långa tidsperioden som vi har framför oss av utbyggnad. Eh, nu är vi framme vid eh, den sista bilden för ikväll. Eh, efter den här bilden så kommer vi fortsättningsvis att svara på frågor, så stanna kvar. Eh, jag ville bara avsluta med den här bilden för att säga att det finns fler tillfällen under utställningsperioden att delta och medverka på olika sätt. Det som ligger närmast framför oss är den 3 mars som det kommer vara ett digitalt panelsamtal som Johanna nämnde inledningsvis som handlar om att bland annat landshövdingen, Erik Pelling med mera diskuterar frågorna om varför, varför Uppsala växer och varför just här i de sydöstra stadsdelarna. Det kommer även finnas möjlighet att ställa frågor under två stycken chattillfällen den 10 mars och 17 mars. Och jag vill också bara påminna om att gå in gärna på vår hemsida. Där finns information inför varje sånt här tillfälle och där kommer också finnas länkar att koppla upp sig på. Nu så skulle jag faktiskt vilja lämna över till, till Ola. Eh, för nu, nu börjar vi den sista eh, frågestunden och då byter du och jag plats Ola. Ja då så då har vi en frågestund på ja kanske en timme eh, och eh, den kommer nog sannolikt att behövas för det har kommit in väldigt många frågor eh, och det är frågor. Det är både frågor och det är så kommentarer och vi kommer ju koncentrera oss på det som är frågor. Det är inte så att vi försöker censurera någonting naturligtvis, utan utan det är mest det att vi för att nyttja tiden så effektivt som möjligt så ska vi ta frågor helt enkelt och jag börjar med den första från Gunnar och det är några till som har ställt den frågan och det handlar om om varför vi inte kan vänta med ett beslut om det här planförslaget till efter valet 2022. Eh, tack vad säger du Erik vill du svara på den? Eh, ja, men det kan jag göra. Det här är ju en fortsättning på den översiktsplan vi tog 2016 som i sin tur bygger på den de översiktsplanen som ligger innan dess så frågan om att bygga i den här delen av stan är ju inte ny utan det har ju planerats för och varit uppe i många olika valrörelser samma sak avtalet med staten slöts 2018 där vi åtog oss att gå fram med den här planeringen och att planera för den här mängden bostäder. Och det var ju definitivt en fråga som diskuterades i valrörelsen 2018 så det är inte en ny frågeställning och vi har en tidsplan gentemot staten att förhålla oss till och så är det ju om man skakar hand ingår ett avtal staten har lovat att de ska bygga ut järnvägen och bygga en ny järnvägstation enligt en viss tidsplan. Vi har lovat oss i motprestation då att planera för bebyggelsen och södra stadsdelarna enligt en viss tidsplan och det är den tidsplanen och det avtalet vi har som ambition att fullfölja och då innebär ju att den, den här översiktliga planeringen kommer att vara antagen innan valet, men sen är det ju många år av detaljplanering och många olika samrådsmöten och även möjlighet att överklaga enskilda detaljplaner och sen efter det bygglov. Så frågan kommer ju definitivt inte vara avgjord i och med valet 2022 utan det kommer finnas många möjligheter att påverka utformning och inte minst genomförandet. Vi pratar som sagt över en väldigt lång period. Det vi tar beslut om nu är ju endast den översiktliga planeringen som vi sedan under 30 års tid ska fylla med innehåll med all den nya kunskap som kommer att komma under den perioden också. Mm, tack Erik. Du fortsätter ja, gör det. en pandemifråga ja, från Peter den har lärt oss pandemin alltså har lärt oss att arbeta hemifrån och eh, många personer och företag kommer inte att gå tillbaka till det arbetssätt som, som rådde innan då och då är egentligen kort och gott frågan kommer vi egentligen att behöva det här fyrspåret egentligen och jag vet inte ska jag jag gör det. Varsågod. Scenen är din Ola. Varsågod. Ja, men alltså, du har väl varit inne lite grann på det att för det första kan man ju så är det ju så att vilka som blir de långtgående effekterna utav pandemin är ju väldigt svårt att säga någonting om nu egentligen. Men sannolikt är det ju så att vi kommer att arbeta hemifrån de av oss som kan det, för det är ju faktiskt inte alla som kan det och det kan ju ha en, en kanske en liten nedåt Eh, innebär att resandet minskar lite grann samtidigt har vi ju en befolkningstillväxt i den här delen som vi har sett och som vi behöver hantera eh, både i Uppsala och Knivsta och i hela Stockholmsområdet eh, och resandet generellt sett lär komma att fortsätta öka. Det, det tror vi ju ändå att behoven av att, av att resa i, i regionalt och lokalt kommer fortsätta öka och vi kommer också kanske att behöva resa mer på då ett hållbart sätt och, och, och yteffektivt sätt inte minst och där är ju järnvägen väldigt bra så att eh, bedömningen är nog från de flesta att att fyrspåret kommer att behövas. Någon som vill lägga till något? Nej? Det är inte bara ett eventuellt framtida behov vi planerar för utan fyrspåret har ju varit ett ja. akut behov ganska länge för Uppsalas del, och inte bara för Uppsalas del utan Nej. det är ju också Dalarna och norra Sverige som är beroende av den här järnvägskopplingen så behovet har egentligen redan uppstått och i har egentligen redan masserad. Ja. Ja. Vi kommer att behöva för det historiska behovet få den här utbyggnaden. Ja, men det, det är sant SL vill köra pendeltågen varje kvart redan nu och det kan de inte göra på grund av att kapaciteten inte räcker till. De skulle börja med det imorgon om det gick. Ja, inte riktigt kanske. Det behöver planeras lite grann. <laughs> um... Folk vill bo i småhus men ni planerar flerfamiljshus återigen tvärt emot. Ja det var ju en, en kommentar ja. men man skulle kunna sätta ett frågetecken, frågetecken. Ja. Precis. och sätter man ett frågetecken efter så så stämmer det ju då inte riktigt därför att vi planerar ju för i alla fall en 25-procentig i det här området 25-procentig halt av marknära boende och det är ganska bra med tanke på att vi befinner oss också i ett så kollektivtrafiknära och exklusivt läge i i staden och sen är det det här med. Att bedöma viljan och behovet hos en hel population Eh, på det sättet. Det, det är kanske lite lite att förenkla att alla vill bo på marken. Jag vill inte det till exempel. Eh, Andreas har en fråga rörande eh, trafikplatsen på E4 eh, och han undrar om vi i dagsläget har någon plan för mindre avfarter från den planerade anslutningsvägen från från E4 till till Bergsbrunna. Eh, Exempelvis mindre vägar ut mot Danmark och redan befintliga stadsdelar ut i Danmark och Knivsta. Det svarade du lite grann på eh, Johanna tidigare. Va? Ja, vi gör ju inga nya tillägg. Det gör vi inte nej. Inte nya tillägg, men däremot så genom att föreslå trafiken också ja, nej, inga nya tillägg. Nej. Däremot så kan det komma. Det kan ju komma en en, en, en anslutning söderut mot Knivsta. Ja just det ja, det kan du göra och det och det hanteras ju i den här åtgärdsvalsstudien som du nämnde tidigare som Trafikverket håller på med och som det ligger naturligtvis ett intresse från Knivsta kommun att få en anslutning eftersom de har ju också ganska mycket planerande och utbyggnadsplaner i, i Alsike. Jag går vidare. Ja, hyggligt. Eh. Hur tänkte man fråga Kristoffer när man gör en 4 meter bred befintlig lugn gata villagata utan trottoar det vill säga gårdsvägen till huvudcykelled för det som ser ut att bli de 5000 bostäder. Det kommer att bli trafikkaos för oss som bor här idag. All trafik måste stängas av från det nybyggda till det befintliga. Mm. Ja att svara på det är ju Kanske lite otillfredsställande, men vi kommer att studera det här vidare i de, i, vid de, de detaljplaner som ska tas fram, men framförallt i liksom av gata och allmän platsmark inom projektet. Men samtidigt är ju det här inte inom det nybyggnadsområdet så att vi har en, en särskild process kring det. Jag tror faktiskt att det pågår redan mm. eh, studier av det här faktiskt på gatapark och naturavdelningen på kontoret. Just. Men det kommer att studeras vidare absolut och formges på ett funktionellt sätt. Lennart undrar var kommer alla dessa nya människor att arbeta? Det finns inga stora privata arbetsgivare och alla kan inte vara kommunikatörer hos kommunen. Det sägs att det byggs en ny ett nytt Sundsvall i Uppsala, men jag är rädd för att det blir ett nytt Tensta istället. Ja vad kommer alla att arbeta? Mm. Vad tror vi om det Erik? Mm. Ja, här får man ju dels zooma ut. Vi planerar ju för ett antal verksamhetsområden i Uppsala där man kan ha större industri och verksamhetsetableringar. Sen planeras ju för en hel del stads arbetsplatser i den här stadsdelen. Mm. Dels kring stationsläget, kring Boulevarden. Och det är långt ifrån bara offentliga arbetsplatser vi pratar om de offentliga arbetena är ju framförallt vårdcentraler skolor och förskolor i övrigt är det ju privata arbetsgivare butiker mindre verksamheter och en hel del större verksamheter vid Boulevard och stationsläge. Absolut. Ja. Framförallt vid stationsläget. Vi har också ett verksamhetsområde ute föreslår vi ut mot E4 som också kommer att innehålla en ganska stor grupp med arbetsplatser ser vi framför oss. Ja. Um, inom tio år ska kol koldioxidavtrycket radikalt minskas. Uh, hur vi har behov av att röra oss i framtiden det vet vi inte idag. Vi står vid en brytpunkt. Varför vill ni då bygga fast oss vid ett sätt att leva för så många? så länge? Mm. Alltså... Man kan ju lyfta det här högt filosofiskt och, och konstatera att bostäder och byggnader är fasta de är statiska och vi behöver organisera och bygga bostäder för många och vi försöker hitta en en, en struktur för det som vi tror kan fungera i många hundratals år där och som vi då har tagit stöd i historien stadsbyggande när vi tänker kring att man har organiserat stadsbyggandet kring offentliga gator där alla kan röra sig och förflytta sig på ett eller annat sätt och med och där bebyggelsen bildar gränsen mellan gatan och den privata gården och så har man organiserat städer i många tusen år och vi tror att det är ett bra koncept även framgent. Och frågan var egentligen bygga fast oss kan du upprepa är du snäll Ja alltså varför bygger vi fast oss i ett sätt att leva för så många så länge Jag tror att det är varför den här volymen i ett bräde Ja just det Och det handlar ju om att vi har dels att det är en 30 årsperiod som vi gör den här utbyggnaden. Det är en lång period. Eh, och det handlar om att det är många som efterfrågar en ny bostad. Vi måste förbereda Uppsala också för den växande generationens efterfrågan på bostäder så ja mm är ju klimatsmart resande. Vi vet att transporter är en, en stor klimatutmaning. Det här bygger ju dels på modern spårväg eller en annan kapacitetstark kollektivtrafik som förbinder de södra stadsdelarna med järnvägsstationen, både den vi har redan inne i centrala Uppsala och den nya, nya Uppsala södra. Och och där åtgärdar vi den klimatproblematiken sen är det sådana saker som vilka material vi väljer vilka konsumtionsvanor vi främjar och vad vi bygger för typ av infrastruktur under husen under gatan och det är ju det som ingår i det här stora utvecklingsprojektet som vi bland annat kommer ta fram inom ramen för bostadsmässan och som vi faktiskt har åtagit oss i avtalet med staten att fixa. Där är det ingen som har alla svar idag men vi har ju satt väldigt högt ställda mål och vi har tagit oss i ett avtal att vi ska fixa det och vi involverar ju många olika aktörer nu inte minst våra två universitet för att innovera och komma med de lösningar som krävs för att vi ska bli klimatneutrala 2030 och klimatpositiva senast 2050 så inom det här projektet har vi väldigt goda förutsättningar att att lyckas men svaren kommer vi få uppfinna under resans gång. Precis, Precis. tack Erik nästa fråga har en fråga som egentligen berör du har varit inne på det lite grann och det är liksom kopplingen mellan det befintliga Sävja 1 och Sävja 2 och det nya. Mm. Ehm, och hur, hur, hur tar ni hänsyn till den nuvarande bebyggelsen? Mm. Vill du prata lite om det Marie? Eh, ja men alltså det var ju precis som du också nämnde att det var ju något som kom fram som synpunkter och yttranden under, under samrådet. Och vi har då i utställningshandlingen försökt att eh, ta mer hänsyn till befintlig bebyggelse och att den här övergången då från befintlig till ny ska eh, heter det, hanteras mer varsamt. Eh, för det förstår vi ju är, är väldigt viktigt för, för det som bor i området eh, och eh, det bidrar ju också till Eh, mer grön yta mellan husen eh, och eh, ja Vill och komplettera? Att, att, att vi har en, ett, ett mål som säger att vi ska ha att man ska verkligen anpassa ny bebyggelse till befintligt i både skala och eh, karaktär så att vi har liksom pinpointat de här övergångarna på ett bättre sätt än i samrådshandlingen och det blir en, en viktig arbetsuppgift för kommande arkitektinsatser att lösa det där på ett bra sätt. Mm, för, jag vill också för lägga till. Varsågod viktigt med den fördjupade översiktsplanen. Här sätter vi liksom ramarna för nästa planeringsskede och skickar med de här inriktningarna för att till exempel det är otroligt viktigt i genomförandeprocessen att, att bebygga varsamt in till befintlig bebyggelse. Det är väldigt viktigt att ta med sig i nästa planeringsskede i den här långa processen. Och eftersom jag älskar det sista ordet så måste jag säga en sak till och det är att vi har också i övergången framförallt på den östra sidan av södra Sävja eh, också lokaliserat så mycket skolytor och förskolor som möjligt för att också skapa en förutsättning för social hållbarhet så att nytt och gammalt kan eller nytt och gammalt men nytt nytt och befintligt kan mötas i de här skolanläggningarna också så att det blir eh, naturliga mötesplatser för det här så att vi får en bra övergång och skolanläggningarna vet ni ligger ju alltid på egna skoltomter och då skoltomterna skolgårdarna är ju öppna och fria och då det gör också att den här eh, kontakten mellan alltså att den, den bebyggelsen den nya bebyggelsen är i skolfastigheter närmast befintlig och då förhoppningsvis så blir det också en mjukare övergång för er som redan bor där. Margerit som är ordförande i föreningen Sydöstra Uppsala undrar mm. om vi också planerar att bygga vid Sävja Gård och generellt finns det bostäder som ni planerar i området som inte ingår i FÖPen. Nej jag sitter och rådbarkar mig om det finns eh, det finns ju någon detaljplan på väg fram alldeles bakom Sävja centrum vet jag mm. eh, men eh, annars eh, så är det och sen så finns det diskussioner också eh, lite grann norr om vilan finns det en diskussion men det är inte så aktualiserat så att, Nej det är det inte däremot så brukar vi ju särskilja så att säga avtalsområdet och för avtalsområdet fanns ju såg ni skymta förbi på Maries karta där att i avtalet med staten så har man identifierat zoner inom vilket de här 21 500 bostäderna ska finnas och där området norr om Sävja Gård inte ingår. Men vi har valt att föreslå bebyggelse norr om Sävja Gård i alla fall. Dels för att få en bra koppling in mot stan så att man liksom får en slags känning mellan den befintliga Uppsala innerstad och vårt område, de sydöstra stadsdelarna. Men också för att kunna erbjuda större ytor för småhusbebyggelse. Mm. Eh, Okej. Okay. Sandra undrar om det kommer att finnas möjligheter för oss som bor här att vara med i utformningen av den nya parken vid kullarna. Ja. Man kan inte lova någonting på ett sånt här möte men jag tycker det är en jättebra idé och jag ska faktiskt erkänna att vi har varit inne på den tanken, ja. Men det är ju tanken och det är ju så vi jobbar i kommunen. Mm. Vi kan ta årstaparken ett annat omdebatterat utbyggnadsområde i östra Salabacke. Där vi har knutit ihop Årsta och Salabackar. Där har ju utvecklingen av de befintliga parkerna varit en av de stora vinsterna för de som redan bodde i området och där har det varit mycket dialoger och man har såväl skolklasser som pensionärföreningar har fått delta i utformningarna, i, i, i parkerna ska utformas Det har blivit väldigt väldigt lyckat. Eh, och det finns ännu fler sätt att jobba för att involvera de boende hur man eh, och det är ni som är experter på vad som behövs i området. Exempelvis har vi ju sett det väldigt tydligt här att pulkabackar är en väldigt viktig eh, kvalitet. Nu kommer vi bevara några av de som mm. finns, men det kommer att finnas behov av fler. Ja, var placerar vi dem så att de blir så eh, populära som möjligt i, i, i de framtida eh, stadsdelarna som ett exempel. Yes. Lennart kommer kommunen expropriera mark för att verkställa de här byggnadsplanerna vet att det planeras på mark vars markägare inte vill sälja eller bygga. Väljer du att svara på det? Anna? Ja ambitionen är att det inte ska bli nödvändigt. Det är oerhört komplicerat och det är ingenting som kommunen brukar syssla med Trafikverket gör det då och då när man drar fram järnväg och jag vågar inte uttala mig för vad Trafikverket kan göra i framtiden, men kommunen har inte den ambitionen och Eh, jag tror inte att det kommer att bli aktuellt utan det är ju dialog och samtal och de har vi redan inlett och eh, där vi har byter mark och eh, försöker hitta lösningar så att vi ändå kan komma fram med den här eh, bebyggelsen och leva upp till avtalet med, med staten. Mm. Mm. Tack för det eh, Melanie undrar vad, vad är motiveringen bakom att endast bara en väldigt liten del av den gröna kyl som går längs med väg 255. Det är uppenbart även för er att det grönområdet är mycket viktigt för de som bor i området. Mm. Det är inte helt lätt att förstå. Det är väl pulka. Alltså, ja, det är nånting av kullarna. Ja just det. Ja, jag tror att det är det området. Ja. För, för när det gäller när det gäller det där är det ju som vi nämnde tidigare behovet av att att skapa en stadsgata att skapa förutsättningar för ett socialt hållbart eh, sydöstra stadsdelarna eh, att erbjuda service ut med gatan och också att eh, faktiskt avgränsa buller men jag är inte säker på att det är det, mellan ni menar eh, vi har ju också vi tänker oss ju också att det gröna stråket uppifrån Sävja ni vet förbi där de här koloniområdena är att det bevaras som man tar sig under gatan och så vidare ner mot det som är hästhagar idag men som där vi tänker oss också en gemensam stor park först närmast vägen för att sedan övergå i sedvanlig betesmark. Så men grön ja det, hon får gärna skriva in ja, igen. Ja, hon kan ju kanske eh, Om det går får, mellan, mm. in, men, men kan det vara det liksom mellan mellan längs med 255 och, och Sävja jaha det är, att det är så ja ja okej ja, ja. Okay. ja nej, där är det ju ett vägande mellan olika intressen eller för den delen på andra sidan. Kanske. Det gäller ju båda ja. sidorna, men det är ju samma argument att vi, vi vill gärna skapa förutsättningar för en social hållbar ett socialt hållbart möte mellan någonting och Sävja möjligheten till service och erbjuda dem men också att skapa en stadsgata som kan också skärma bort faktiskt ja. buller från bilar och annat. Mm. Um, jag vet att en, en fråga som kommer senare på det mm. du är inne på nu det här med, med att man använder nya bostäder som en, en som bullerskärm. Ja. ja men de bostäderna som byggs då som bullerskärm hur, mm. hur tänker vi där? Den andra frågan som vi det här med pandemin och bilåkandet den får vi inte glömma bort så, vi, men, så tar vi bullerskärm ska jag ta bullerskärm nu jag eller tar den. Ja nej, att där har vi väldigt hårda bestämmelser i Sverige att, att bostadsbebyggelse som lokaliseras på det där sättet där det finns en bullrig sida och eh, eller där det liksom bostaden vänder sig mot en bullrig där, där måste lägenheten ha sovrummen möjligt tyst att ha sovrummen mot en tyst sida vilket innebär att i de lägena blir lägenheterna genomgående annars fungerar det inte utifrån vår buller, våra bullerregler. Mm. Men Kan vi ta det där med Ja och den pandemifrågan handlade väl om att vilja minnas att jag vi, åka vi åker, bil. Kör bil, ja, precis. åker bil och inte vill åka kollektivt. Nej, precis. Ja men den är intressant och, och det är så att tanken är att den här pandemin ska ta slut och att vi ska bli vaccinerade och att vi ska gå tillbaks till ett beteende som är mer hållbart nämligen att inte använda bilen så mycket och att det är liksom en liten parentes för närvarande eh, men eh, så att det, det är ju eh, utgångspunkten att vi har en framtid som inte är eh, full av den här det här konst, det, är det här liksom, det obehagliga levnadsmönstret som vi har för närvarande men däremot så tror i alla fall jag att det kommer att vara krav på att vi har en kollektivtrafik som erbjuder plats åt oss så att kraven på kollektivtrafiken att den är bekväm och att man inte behöver stå så här upptryckt när man det, det kommer nog alla vi resenärer att kräva och det blir en utmaning och det kanske är ett ytterligare argument för att vi måste ha fyra spår därför att vi behöver, vi behöver ha kanske lite glesare i vissa tåg så det blir liksom en annan dimensioneringsmodell må hända att vi faktiskt får nya vanor. M mm. Mm. En. Uh, Lisa undrar uh, vem vill bo bredvid uh, och Jag tror att det är uh, Ultuna-Bron. Uh, ett av alternativen är en 16 meter hög bro. Har ni ens varit i Nantuna? Hur ska det passa in i området? Jag tänker föreslår att vi vidarebefordrar den frågan till eh, diskussionerna i, i vår, senare i vår som handlar där, där detaljplanen ställs ut på samråd och där de här två möjliga lägena kommer att diskuteras eh, faktiskt istället för att gå in på det här därför att vi har ett gäng som är så mycket bättre på att beskriva det som tar fram fantastiskt bra bildunderlag och som kommer att kunna visa det mm. för er längre så. fram i vår. Just det. Um, Okej, okay. um, men den här frågan kanske vi den har ju delvis hemma kanske i spårväg. Det handlar om bron också nämligen, men varför tänker ni uh, börja bygga innan bron har blivit godkänd? Uh, den ingår ju i avtalet. Mm. Mm. Nu ska vi se. Det handlar ju om de kommande planeringsprocesserna mm. och jag kan ju inte gå i god för att jag säger helt rätt nu, men samrådet och granskningen av detaljplanen för spårvägen och därmed också broarna ligger nog synkade så så att det där ändå ska vara rimligt klarlagt om vi får bygga broarna eller inte ärligt talat. Men man kan säga men, utan att vara specialist på hur exakt de genomförande de olika eh, detaljplanerna ligger i tidplan framöver. Det är också viktigt att säga att eh, vissa delar av vårt utbyggnadsförslag är inte beroende av bron över Fyrisån. Vi kan göra ett gott jobb i alla fall och med en god eh, kollektivtrafik på väg 255 eh, in mot stan och ska, skapa en eh, stadsmiljö med goda hållbara transportrutiner eh, och så vidare så att det finns två svar på den här frågan. Dels Jag tror att vi synkar detaljplanerna och dels att eh, området kan ändå byggas ut utan bron i, i vissa delar eller hur Erik Jo men det är tanken, och det, har, det är ju inte första gången eh, det diskuteras kompletteringar i de här i den här delen av Uppsala utan det är mycket som har varit på gång länge det som är nya nu är att det är en större skala ett större område och vi har andra förutsättningar. Vi har ju faktiskt förutsättningen nu att staten kommer att vara med och medfinansiera en modern spårvagnsnät i Uppsala och att man kommer bygga nya spår och en ny järnvägsstation och det gör att vi kan tänka lite annorlunda. Men en del enskilda detaljplaner står sig även utan de Delarna och det, det är just därför vi börjar kring 255 där vi har möjlighet att bygga på en befintlig väg och där vi lätt kan trafikera med, med den busstrafik vi är van vid i Uppsala En fråga som jag har kanske varit inne på den biologiska mångfalden kommer att drabbas mycket negativt av ert förslag när man skövlar skogen i norra Lunsen hur rimmar det ihop med att planen ska vara klimatpositiv Hur ska ni kompensera för de förlorade naturvärdena? Ja det är ju egentligen en Camilla fråga och jag vet inte om det är möjligt att koppla in dem det, det, går. det, det går säger de mm. så att, och då, då kanske Camilla vi behöver upprepa frågan för Camilla men det här hade hon det här var ju en del av det som hon talade om i sin presentation tidigare. Upprepar du frågan Ola? Absolut. Den biologiska mångfalden kommer att drabbas mycket negativt av ert förslag när man skövlar skog i norra Lunsen. Hur rimmar det med att planen ska vara klimatpositiv? Hur ska ni kompensera för de förlorade naturvärdena? Ja, det är egentligen två frågor i ett. Det ena handlar om den biologiska mångfalden och Olika former av naturvärden som i många fall kommer bli föremål för miljöprövningar. Där det kan avgöras till exempel om kompensation är en lämplig åtgärd eller skyddsåtgärder eller förstärkningsåtgärder eller till och med förflyttningar av enskilda arter om det är den typen av naturvärden. Eh, både gällande naturtyper och avseende till exempel den kolbindande förmågan i skogen så har vi också åtagit oss i med den här planen att jobba med kompensation och Då handlar det om storskalig kompensation på andra platser utanför planområdet för det ryms uppenbarligen inte här. Tack, tack hörni. superbra. Ska vi gå vidare, Ola? Ja, det gör vi. Ehm, Ingen undrar hur det blir med världsarvet Linné? Och det kan vi inte svara på för det är inte en process som vi, vi tar ju hänsyn till den, så att säga, i planen genom att att kommentera vikten av koppling eller den, vikten av långhundraleden och siktlinjer ifrån Linnés Hammarby, men det är inte vi experter på att svara på skulle jag vilja säga. Jag vet inte om det någon... Men jag kan ju svara så alltså, kommunens ambition tillsammans med länsstyrelsen eh, att att få det här området kring årike Fyris som ett, ett världsarv den, det, den ambitionen finns ju kvar och det arbetet eh, pågår. Och det är ju inte bara här vi behöver ta hänsyn till det utan det är ju även i andra sidan ån i alla utbyggnadsprojekt som berör 4, som okay. Vi måste ta hänsyn eh, till det och eh, det, vi har regelbundna möten med länsstyrelsen och det är en ganska lång process att få till en sån ansökan. Det är ju en typ av världsarv som idag inte finns eh, som vi ska ansöka om, eh, men det arbetet pågår fortfarande. Yes. Um. Här undrar vilka politiska partier i Uppsala som motsätter sig den här utbyggnaden och anser att Uppsala är bra som det är. Ja men väl, det finns ju olika varianter. Ja. Eh, det är få partier som är emot allt utan det är olika grad. Eh, jag, jag tror, är det är faktiskt inget parti. Det, det är några partier som inte som var emot avtalet med staten. Men det är inget parti som har sagt att vi ska absolut inte bygga någonting i det här området och alla partier vill ju ha järnvägen och en järnvägsstation och de nya spåren och det är där det blir lite komplicerat. Det är klart att eh, alla partier hade ju önskat att staten skulle investera i, i fyra nya spår och i en ny järnvägsstation att de inte hade krävt någon motprestation för då hade vi fått bestämma helt själv. Vi hade fortfarande behövt bygga bygga mycket bostäder många nya arbetsplatser eh, lokal kollektivtrafik eh, men eh, vi hade kunnat eh, oss lite mer. Det hade fortfarande varit aktuellt att bygga väldigt mycket i den här delen av stan eftersom det ligger längs spåren och i ett väldigt bra läge för en ny järnvägsstation. men det hade gett lite andra förutsättningar, men nu var vi tvungna att ingå avtalet för att få det vi ville från kommunens sida. Staten hade sina motkrav och det landade i det avtalet vi nu har har tecknat och nu försöker leva upp till på, på bästa sätt. Ja. Jag ska försöka bunta ihop ett antal frågor ja, jag som handlar, ordning, handlar om, ja. om, om genomförande egentligen ja, bra. genomförande slash eh, också eh, varför så stor andel av kommunens byggande i just på den här platsen mm. och det har ni väl delvis svarat på i och för sig men, men just eh, det är många som är väldigt oroade för att de kommer bo på en, by, i en byggarbetsplats i 30 år mm. eh, och och eh, hur tänker vi om det mm. Jag kan ta tala lite om det. Det är ju det, som ni har läst i tidningen så har vi ju ett parallellt projekt som har startats upp som är ett genomförande projekt och som Marie var inne på drivs av mark och exploateringsavdelningen och som kallas då eh, sydöstra staden eh, och det, i det projektet ingår också att, att arbeta med en genomförande där i kameran förlåt, en genomförande strategi. För att säkerställa och där utbyggnadsordningen också spelar roll så att vi får utbyggnaden att ske på ett behagligt sätt etappvis så att inte den här upplevelsen behöver bli så stark som frågeställaren befarar och att vi också säkerställer att social infrastruktur finns på plats att lekplatser för barnen finns på plats successivt i takt med att man bygger ut för det ska inte vara så att man har en känsla av att man bor i en byggarbetsplats i 30 år alltså det, det, det kommer det inte inte göra men vi anstränger oss också för att det inte ska vara på det sättet. Man kan också lägga till eh, vårt bygglogistikcenter för vi testar ju redan mm. nya lösningar för att eh, minska effekterna av av en byggperiod i när vi bygger i, Ulleråk, i Rosendal så har vi startat ett eh, kommunalt bygglogistikcenter eh, dit alla som ska leverera eh, byggmaterial till ett bygge måste eh, köra och där samordnar vi transporter och det är mindre transporter och fullastade transporter som går ut till bygget och under vissa tider så det är inte halvfulla lastbilar under dygnets alla timmar som kommer att gå ut utan vi samordnar transporterna och vi har kunnat visa att vi kan halvera antalet byggtransporter till en byggarbetsplats och den den erfarenheten tar vi förstås vidare när vi ska bygga den här delen av av staden och så ska man också komma ihåg att det är en lång byggperiod det är 30 år det är ett stort område det kommer att pågå byggnationer i mindre delar på olika platser men det kommer inte alls påverka överallt samtidigt utan det är ju på olika ställen under olika olika år helt enkelt För att komplettera också att det är därför kan man säga den fördjupade översiktsplanen också är så så viktig för här, här sätter vi de här ramarna om att, det, att genomförandeprocessen ska ske på ett hållbart sätt eh, och det nämnde jag lite i det här kapitlet som också då finns i den fördjupade översiktsplanen där vi eh, beskriver den här inriktningen av ett hållbart genomförande som vi vill liksom skicka med till nästa planeringsskede till det här genomförandeprojektet som Johanna nyss pratade om. Helt sant mm. då, då, då skiftar vi lite där. här är en, en, en lite mer konkret fråga eh, vad innebär de här grönprickade linjerna som bland annat går igenom befintlig byggnation i Nåntuna Jag antar att det förklaras i planförslaget men det gör det. Jag misstänker ja. att det är en symbolisk beskrivning av ett grönstråk va <håll> Jag tror det det är så att det ser ut som ett skoterspår i, i ja. grönt ja, och det är ju och det är liksom lagt lite så där, För det, det studeras ju i detalj hur det ska dra sedan men det menar inte ska finnas ett iordningställt eh, grönstråkenstig stig på något sätt för att man ska kunna ta sig fram där. Mm. Mm. Ehm. Kalle undrar varför vi tror att man ska åka med spårvagnen in till city via eh, Nåntuna och Gottsunda först. Ehm. Ja, jag kan börja svara på den. Jag gör det tycker jag. <laughs> ja alltså det, det. Det kommer ju finnas bussar som går direkt från det här området in till Uppsala. Det kommer ju finnas kvar spårvägen som går som går över över och, och förbinder med de, med de södra delarna ju för att skapa förbindelser mellan de här platserna inte nödvändigtvis bara mellan de sydöstra stadsdelarna och innerstaden. Så det är väl det enkla svaret på den frågan uh, och det kommer ju säkert vara så här att många av de som bor vid stationen nära stationen. Uh, ja de går väl enklast till stationen och tar pendeltåget in till stan. Det är väl det allra snabbaste, men det finns ju många fler reserelationer mm. som som den här spårvägen uh, kommer att ombesörja. Uh, mm. uh, Hur ser det ut i flödet Ola? Ja, det, alltså det är påfallande jämnt faktiskt. Det är naturligtvis så att, att det närmaste från typ Laxbacken ungefär och in till Centralen är det som mest. Men eftersom det förbinder två stycken eh, knutpunkter så, så är det ganska jämnt flöde längs med hela linjen. Mer än vad man normalt tar med en linje som går från liksom periferi till innerstad. För då blir det ju naturligtvis tomt i början. Men här kommer flödena vara ganska jämna faktiskt. Mm. Och vet du det var inte alls det jag tänkte på. Jag tänkte, i chatten. <laughs> nej, det var i chatten. Och det är helt Därför att, och det, Alltså, Vi har ju lovat varandra att vi inte ska, ska nörd, inte bli... Det jag som är Nej men det visar också, nej, men vi är lite, lite, lite trötta förstås. Och jag tänkte bara fråga, dels tänkte jag fråga som en liten paus till kontrollrummet om ni hör mig. Vi är väldigt nyfikna på hur många människor som är inne i sändningen om ni kan hjälpa oss med den frågan så skulle jag vara jätteglad för att vi också ska förstå. Eh, hur många som vi kan berätta hur många som är har varit i sändningen och hur många som är i sändningen för närvarande 180 personer 180 just nu. Personer. Mm. Ja men då finns det ju faktiskt det kan vi då konstatera att det finns ett fortsatt intresse. Då fortsätter vi. Du eh. att det bara var precis som... det är ju faktiskt en ganska lång stund som den här ja. sändningen har pågått och då ja. tänker jag att det kan vara lite, lite tröttsamt kan man tycka det vill jag bara kolla det men då är vi 180 personer som ja. åhörare men och då ångar vi på Vi ångar på ångar ett tag till mm. Peter undrar ju att nu har Trafikverket signalerat att det inte finns några pengar att bygga fyra spår och då faller avtalet. Menar han då. Och vidare, vad, vilka är alla dessa människor som förväntas flytta hit? Det har ju knappt gått att sälja bostäder som uppförts i Sävja. Det här höghuset syftar han på då. Mm. Vad säger vi om Trafikverket Erik? Ja, men, Trafikverket är inne i en budgetäskande period och de har visat att det som är finns i den beslutade planen som riksdagen tog ställning till 2018 där på grund av kostnadsfördyringar så hävdar Trafikverket att med de pengar de har nu så kommer de inte kunna genomföra allt det men då säger ju andra sidan regeringen infrastrukturministern att vi kommer skjuta till de medel som krävs och att fyrspår är en nationell angelägenhet som regeringen har att de har är fast beslutna om att genomföra nu fortsätter den här processen. Det kommer en ny infrastrukturproposition här till våren. Den kommer att skickas ut på, på samråd där kommuner och olika aktörer kommer att få yttra sig. Vi förutsätter från Uppsala kommun sida och från Uppsala regionens sida att fyrspår kommer att finnas med där och sen så blir det ett nytt riksdagsbeslut och en ny plan som antas av riksdagen nästa år. Eh, och eh, om vi ska tro ta ministern på hans ord så kommer fyrspår finnas kvar där. Men skulle de inte göra det och det inte blir något fyrspår eh, eller några pengar till fyrspår. Ja, men då det klart, då gäller ju inte avtalet. Men men vi utgår ju förstås att eh, ingångna avtal ska hållas. Eh, det är väldigt mycket som står på spel för Uppsalas del och vi försöker från kommunens sida leva upp till vår eh, del av åtagandet. Vilka är då alla dessa människor som ska bo här funderar också frågeställaren över och du får gärna hjälpa mig Marie men jag börjar med min älsklings tolkning av den här frågan och det är ju att det Uppsala det finns gott om barn i Uppsala som vi vill kunna erbjuda en bostad när de växer upp medan vi själva fortfarande lever så att säga det är en, en vi har en naturlig befolkningstillväxt som är avsvärd. Eh, men finns det ytterligare som du vill tillägga Marie när det gäller det här vilka är de som ska bo här. Nej men det är ju precis som du säger också. Vi har ju tittat på det här i, i, i processen med att ta fram kommunens kommuntäckande översiktsplan och sett på liksom prognoser av befolkningsutveckling så att vi ser ju att det är en en tillväxt i Uppsala som vi vill också ta vara på. Mm. Eh. Sen vill vi ju gärna också att de företag i Uppsala som vill växa ska kunna göra det och att de inte ska behöva hindras av en så att säga bostadsbrist för att rekrytera nya medarbetare så det handlar också om eh, vårt växande näringslivsbehov utan nya medarbetare. Mm. Per hur det ser ut med utbyggnad för annan dyr infrastruktur såsom brandkår polis sjukhus mm. ålderdomshem mm. Okej okay. om man kikar i förutsättningsdelarna, alltså bilagan den som också är lila eh, av för så framgår det där ganska ordentligt genom liksom belyst de här funktionerna som du nämner eh, och vi kan konstatera att för närvarande säger Brandförsvaret att en ny eh, brandstation inte behövs men de utreder frågan polisen följer vårt arbete med Föpen och kommer att successivt Eh, liksom se vilka behov som det de kommer att generera från deras insatser ett nytt vårdcentrum alltså en, en ny typ av mindre lokalt sjukhus diskuteras också på regionen och vi har i förslaget ett läge för det den kommer att åka runt förmodligen i planen eh, var den ska ligga någonstans men man är tydlig från, från regionens sida att ett vårdcentrum behöver byggas och det här framgår allt det här framgår i förutsättningsdelen hur vi resonerar kring vårdcentraler och mängden vårdcentraler Mängden tandläkarmottagningar som vi tror behöver organiseras och så vidare så att det kan du hitta där den informationen. Det ska ju vara tydligare med kommunens ambition i att bygga samhälle. Eh, inte bara rulla ut eh, bostadsmattor utan mm. vi behöver ju ha både kommersiell och eh, offentlig service skolor förskolor mm. eh, vårdcentral och så behöver vi ha våra blåljusverksamheter och kommunen är spindeln i nätten och ska försöka samordna allt det här. Men Sen är det ju många olika aktörer som fattar sina egna beslut eh, och eh, vi kommer stå beredda med att ta fram detaljplaner och mm. så som som passar för det och vi har ju mycket mark i området för att kunna tillgodose de här behoven. Över tid och man på den här översiktliga nivån så beskriver vi behoven. Vi, vi säger ju inte exakt var allting ska, Nej, precis. ska ligga. Precis så. Uh, ett, uh, nästa fråga är också på ekonomiska temat och, och att Uppsala kommun relativt högt skuldsatt. Uh, varför öka på denna skuld? Uh, har någon nationalekonom räknat på intäktsmodellen för ny migration i ett längre perspektiv Och om jag kan kommunen dela med sig av den här kalkylen. Vilka intäkter respektive utgifter kommer Uppsala kommun att få till följd av nybyggnationen. Ja, vi har ju räknat på det här eh, exploateringsprojektet det vill säga att kommunen äger mark som vi säljer till de som ska bygga arbetsplatser och bostäder. Det projektet kommer att gå gå med plus. Eh, vi vet också att, att eh, om vi ska välja mellan att ha bostadsbrist eller att tillgodose ett växande Uppsala med bostäder så är det, det ekonomiskt smarta är att inte ha bostadsbrist så att våra företag kan rekrytera våra företag kan expandera och man kan göra de satsningar som eh, behövs för det är på så sätt som samhällsekonomin fungerar. Eh, som bäst så även på den makroekonomiska nivån eh, så är det här en, en bra lösning sen kan det vara utmanande för den kommunala ekonomin under utbyggnadsperioden att genomföra den här typen av av större satsning exempelvis eh, att bygga ett nytt kollektivtrafiksystem vilket innebär att vi måste investera i nya spår eh, i ett tidigt skede som ska betalas över lång eh, period. Det är en utmaning för vi behöver låna mycket under viss period för någonting som man kommer ha nytta av i många eh, Generationer. Eh, men den balansen eh, försöker vi hålla eh, kommunen bygger inte bara på sig saker och ut tillgångar utan vi avyttrar också tillgångar för att få in kapital till nya investeringar och det, det arbetet är vi i full eh, gång med och Uppsala kommun har en väldigt god rating. Vi får låna till väldigt goda villkor tack vare att vi har lyckats hålla den här eh, balansen. Men det är en väldigt viktig fråga. Vi kommer att behöva ha span på den och eh, om vi håller tungan rätt i mun så kommer vi också att lyckas med den balansen framöver. Tack du Ola Japp yep. det här med genomförandeplanerna och etapputbyggnaderna. hur ställer vi oss till att börja bygga där det påverkar de boende som minst till exempel vid stationen. Det handlar om den tekniska infrastrukturen i området och att varför vi pekar ut det området som påverkar de befintliga bostäderna mest som jag förstår att du tänker det är, det är helt enkelt så att vi kan använda befintliga försörjningssystem i de första etapperna i de här lägena som vi tänker oss börja med och det är därför vi gör det det handlar men det handlar också om att få en en, en social situation där vi successivt bygger ut det nya så att det inte blir en ensam isolerad ö under ganska lång tid för det vore olyckligt. Karina um, är orolig för miljön tillsammans med ganska många andra. Uh, hon tycker inte att den aspekten finns med tillräckligt mycket. Hur ska ekon klara av mer trafik och koldioxid? Um, ekon har höga rester utav läkemedel idag. Um, uh, hur, hur ska Sävjaån och Fyresåns och vatten klara av miljö på frestan? Ja jag funderar på det är ju inte så lätt att sitta borta på Stationsgatan som och Janne och Camilla gör och försöker följa den här sändningen, men det vore fint Janne om du om det var möjligt för dig att komma tillbaks in i sändningen och kommentera det här. Titta där är ni. Tjena <här> <här> hey. Hörde du frågan Janne eller ska vi upprepa det? Ja, men jag hörde frågan och jag tycker att frågan är frågan och oron är, är befogad. Men det, är ju, det enkla svaret är så att vi får inte göra förändringar som försämrar vattenkvaliteterna i vare sig Fyrisån, Sävjaån och inte, på samma sätt inte i Jag tycker också frågan hör lite ihop med... Eftersom hon nämner koldioxid och vattenkvalitet. Jag tycker också att det hör samman lite med framtidens transporter då, som förhoppningsvis inte kommer att avge lika mycket koldioxid som dagens transporter. Men huvudsvaret är att vi får, vi, får inte, eh, vi får inte försämra status eller kvalitet. Om vi inte kan visa det så kommer vi inte kunna genomföra projektet. och kommer myndigheterna att stoppa det. Och det gäller alla typer idag, inte bara det här. Utan alla planer idag måste visa att vi inte fördärvar eller försämrar Status i vatten, det är jätteviktigt. Tack. En, en fråga till, som nog är till någon av er två, så vi tar den på en gång. Ja, absolut, perfekt. Eh, och det handlar om fladdermöss. Eh, eh, och det är Bosse här som, som har iakttagit eh, fladdermöss som, som man förstår är fridlysta. Eh, och han undrar om man, vi tänker ta hänsyn till deras habitat eh, då när en stor del utav, utav 255 man eh, skogen mot 255 han ska, ska ta bort. Mm. Vad säger du, eh, Ja, jag kan svara, jag svarar gärna på den frågan, och eh, bussar har helt rätt i att fladdermöss är en skyddad art, alla fladdermöss är fridlysta, eh, och har ett väldigt strikt lagskydd. så att det, den frågan kommer vi utreda närmare, och precis som Janne svarade gällande vattnet, så får vi inte påverka och, förs och försämra den livsmiljön, det kommer vi definitivt ta hänsyn till. Mm. Ja, alltså nu försöker frenetiskt leta efter några fler frågor till er här medan ni ändå är här. Det är ytterligare frågor om, om, om biologisk mångfald och att vi har tagit väldigt lite hänsyn till till det, men och det jag tycker att ni har kanske svarat på tidigare, men om det är något ni vill tillägga kring den frågan. Du menar den nya bebyggelsens hot mot, mot den biologisk biologiska mångfalden. Mångfald. Mm. Ja, där hade ju Camilla en bra sägning. Ja. En liten kommentar till det igen, Camilla. Kan du upprepa det, du Ja, begreppet biologisk mångfald är ju väldigt brett. Så att det handlar ju om allt från arter till naturtyper till antalet individer som omfattas och påverkas. Jag vet inte om jag kan utveckla det svaret jag gav så mycket mer än att vi kommer ta hänsyn till de arter och den de naturvärden vi känner till och vi har åtagit oss att göra en ganska omfattande frivillig ekologisk kompensation längre än vad mycket längre än vad lagen kräver så. Mm. Tack du. Tack. Eh, ett par frågor eller flera frågor handlar om eh, hur vi eh, Nu lyckades jag då, eh, naturligtvis släcka ner webben, webben här, så att... Eh, <laughs> men jag, jag, jag har en fråga, så du får lägga ut texten tag. Här. Eh, och det handlar egentligen eh, om att eh, vi eh, har... Eh, antalet bostäder är förändrat i området. Så det, det, vi säger att det är fler, eh, eh, fler småhus än tidigare men på samma yta och det finns lite olika varianter på det kan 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 ni förklara det lite grann absolut det kan jag göra medan du försöker att <laughs> försöker att ladda upp det igen då, stackare nej alltså hur kan det komma sig att vi gör på det här sättet och varför kan vi plötsligt ha fler småhus och markbostäder än vi har signalerat tidigare Ja det handlar om våra beräkningsmodeller och att vi har skärpt vår egen studie så att säga det första är att de huskroppar som vi tidigare presenterade också en 3D modell och som var utgångspunkt för en slags kapacitetsstudie av platsens möjligheter att ordnas för bostäder för där räknade vi med en ekvivalent lägenhetsstorlek på 100 kvadratmeter det vill säga att medel alltså Vi tänkte oss att varje lägenhet är ungefär 100 kvadrat och då inkluderar man i trapphus och, och eh, förråd och sådana saker i den där summan den är ganska generöst tilltagen den där siffran 100 kvadratmeter per lägenhet även om vi för vi arbetar med små lägenheter och med större lägenheter och så. det visar sig att erfarenhetstalen ifrån planavdelningen till exempel är att 100 kvadratmeter är väldigt högt räknat så att vi bedömde att vi utan att riskera någonting kunde sänka den beräkningsnivån till 90 kvadratmeter per lägenhet. Då räcker plötsligt de här huskropparna längre. Det är det ena svaret på den här frågan. Det andra är att vi tidigare inte ordentligt hade kartlagt möjligheten att ordna såna här typen av markbostäder som vi nu föreslår i planen och de de ryms så att säga inom de här huskropparna. Så att, så att det handlar om våra beräkningsmodeller och hur vi liksom skärper vårt förslag och utgångspunkterna för det. Då är jag tillbaka, men jag tror inte Hitta. riktigt jag hittat till rätt fråga så jag tar den bara i högarna så får jag fortsätta sen. Det var lite grann det här med förårsaspekten, faktiskt. Det här ska bli en av de största företagen som byggs i Sverige normalt växer städer i en kontrollerad takt 30 år i, i det här perspektivet är väldigt kort tid. Uh, hur kan du känna dig så trygga på att det här inte blir ännu ett katastrofalt miljonprogramsbygge. Alltså, vi är trygga med det därför att vi har lärt oss så mycket av miljonprogramsutbyggnaden och vi kommer inte göra likadant så det skapar trygghet. Vi har en så så väldigt mycket bättre utgångspunkt i den liksom klokskap och de erfarenheter som vi arbetar med nu. Jag reagerar lite grann på begreppet förort och känner att det inte riktigt hör hemma i, i Uppsalas nomenklatur utan att i Uppsala har vi en rad stadsdelar som som bygger hela staden gemensamt. Med kanske lite olika identiteter och så men det är det är ändå en del av av den stora identiteten Uppsala så jag ser det snarare som att Uppsala består av en rad stadsdelar som har lite olika relation till varandra rent geografiskt men Mm. Och snarare är det så att vi försöker kanske bygga bort den de förortstendenser vi har i Uppsala. Vi har stenhagen som en satellit Gottsunna som en satellit eh, Sävja Bergsbrunna som en satellit som vi nu försöker bygga bygga ihop dels en ny station den nya kollektivtrafiken eh, och äh, även kopplingar in till stan med, med, med buss från från Sävja och eh, Bergsbrunna för att knyta ihop de olika delarna av stan på på ett bättre sätt och mycket av det här pågår redan idag. Vi kan ta den nya snabbcykelleden in till intill centrala Uppsala som ett, ett sentida eh, exempel för att det ska vara nära och man ska kunna ta sig lätt mellan de olika delarna eh, av, av, av stan och så kompletterar vi de olika stadsdelarna som också det här förslaget bygger på. Jag kan också komplettera med att eh, som jag pratade lite om i presentationen att vi har faktiskt också helt andra förutsättningar idag i och med att vi har högt ställda mål höga kvalitetsmål och i och med att vi tar fram den här fördjupade översiktsplanen nu så gör vi liksom ett, en tidig planering med höga krav också på nästa planeringsskede som idag både handlar om långsiktig hållbarhet social integration och så vidare. Mm. Precis. Mm. Birger undrar varför vi ska betala för den här utbyggnaden när det är tricksintresse med utbyggd järnväg. Det har vi kanske svarat på lite grann. Ja den kassa sanningen är att behoven av infrastrukturinvesteringar runt om i det avlånga landet Sverige är ju enormt och Eh, statens finanser räcker inte på långa vägar till för att göra allt som finns på den önskelistan utan det är hård konkurrens med många andra städer och landsändar som vi har fått till det här avtalet med staten och eh, om vi vill ha fyrspår om vi vill ha ett nytt stationsläge och om vi vill ha en ut, ett utbyggt resecentrum i Uppsala City Ja men då gör vi nog klokast i att försöka leva upp eh, till avtalet sen är det en lång avtalsperiod där vi kommer kunna ha en diskussion med staten och att göra anpassningar och det är också varför vi gör den här prövningen för i när vi tar fram en fördjupad och sen de kommande översiktsplanerna så kommer vi stöta på saker det kan vara eh, ett hänsyn till biologisk mångfald som gör att vi måste eh, ta bort några huskroppar eller göra åtgärder och det ingår ju också i avtalet med staten att kunna ta den hänsynen men då måste vi gör ett ärligt försök att leverera på avtalet från från början. Men man ska inte tro att liksom allt är hugget i sten redan från början utan vi har en inriktning klar med staten och nu har vi inlett i arbetet och att kartlägga vad vi faktiskt kan göra i Uppsala för att leva upp till avtalet och sen så kommer vi behöva kompensera om vi gör stora avsteg förstås. Mm. Viktigt meddelande tycker jag. Mm. Tack för det Erik. Du nu är det så att vi har inte jättelång stund kvar. Mm. Och eh, hur eh, bedömer du inflödet och då inte tänker jag inte på hur många människor Nej. som kommer läsa med spårvägen utan hur bedömer du inflödet på frågesidan där och, och, och liksom hur hanterar vi de sista minuterna. Ja, jag tror att det, det är så här att ja det är det, för att ja. det, vi har väldigt många frågor och jag, alltså, nu, jag har inte överblick över allting så Nej. jag kan inte säga hur mycket som är kommentarer och frågor för det är ju det vi ska ska fokusera på ja. nu. Uh, och uh, inflödet är, är ja det är hyfsat högt här har vi ett kom 2021 sen har vi 2019 2019. Ja ah, just det okej okay. uh, mm. uh, så där så det, det kommer fortfarande in en fråga som ställdes som jag ändå kan ställa rakt av så där så får vi det är alltså, hy alltså hyresrätterna mm. alltså, vad är det för typ av bostäder hur stor blir andelens hyresrätter Mm. Och det, det, framgår ju till, det framgår ju av Föpen hur vi tänker i den frågan att 30 minst 30 av bostäderna ska vara hyresrätter mm. och minst 3 ska vara äh, bostäder med äh, relativt låg boendekostnad som är den benämning som vi använder i kommunen för äh, bostäder som är har en lite lägre Eh, kostnad kopplad till sig eh, så, så ser det ut eh, och i Föpen och hur det här sen, vad det här minst innebär och hur utvecklingen kommer att te sig framöver återstår väl att se vad som händer 30 de närmaste 30 åren och efter det sen också för den delen eh, men det är väldigt viktigt att vi uppför den här nya stadsmiljön med de, den blandade stadsmiljön som ett absolut viktigt mål där vi blandar småhus och flerbostadshus på samma kvarter där vi blandar upplåtelseformer i samma kvarter och där vi liksom verkligen säkerställer att det inte blir ett gated community på något sätt i något hänseende utan att vi verkligen har både rika och mindre rika sida vid sida. Det är en otroligt viktig målsättning, eller hur Erik? Absolut. Mm. Mm. Jag tänker när det gäller alla frågor vi hinner ju besvara några till men vi har ju också de här två chattillfällena mm. och vi har ju fått alla frågorna här skriftligt så en variant är ju att vi tar med oss alla frågor till chat besvarar besvarar dem då också ja, alltså kommer vi, också, vi kunna redovisa svaren på kommunens hemsida också ja, frågor det, och svar. Ja, mm, eh, är ju ett bra ett bra tillfälle faktiskt att lyfta upp dem igen. Det, det är faktiskt en god idé låt oss eh, låt oss fundera på det. Nej men vi sparar naturligtvis frågorna. Fortsätt en liten stund till bara en liten oh. i och med en, den förväntade ökade trafiken så kommer kommer då nya tunnlar eh, under 255 an att byggas eh, alltså mellan Bergsbrunna och eh, ja, mellan de båda sidorna såklart. Mm. Eh, jag vill känner, kunna känna mig trygg med att mina barn ska kunna cykla och gå själva till skolan under byggfasen. Under byggfasen. Uh. Ja men det måste vi alltså, vi har en barnkonsekvens alltså, vi har barnkonventionen som en del av vårt lagsystem nu för tiden vårt legala system nu för tiden och att vi ska säkerställa att du ska vara trygg med dina barns förflyttningar genom området är en självklarhet. Däremot vet jag inte om vi kommer bygga så många fler tunnlar eh, under vägen för den där typen av trafikseparering kan också leda till otrygghet så det kan vi fortsätta diskutera i de kommande detaljplanerna men att du ska kunna vara trygg under byggskedet. Det måste vi jag tror att det framförallt tror var... ja, i och för sig. Det handlade nog om både och om både och ja mm. precis och med trafiksäkra korsningar är ju det vi ska bygga om absolut och vilken lösning Nej, kommer ju variera mm. just det. <laughs> vi har ju också nollvisionen att leva upp till. Absolut. Dessutom då är det sista frågan nu Ola Okej okay. det blir det liksom du får nästan jag att jag ska ta. välja någon som är alltså det, det är faktiskt ganska många frågor som vi har varit inne på ja. jag vill säga alltså det, det är det modegenre ja. mm. utav eh, samma typ utav utav fråga men men jag måste säga så här att det är väldigt mycket eh, och jag försöker få en överblick och vi kommer att behöva hantera de här frågorna ja. på, också ja. för att vi vill ju svara på alla frågor naturligtvis. Ja, det, är ju, det, är ju, det är ju viktigt. Hur eh, eh, <hör> <hör> kan en stadsdelspark då liknas i storlek och funktion med, med stadsparken? Alltså, stads och och jag antar att det är Niklas som skriver och jag antar att han menar stadsträdgården. Är det, är det den typen av park liksom som och ja, storlek och så som ja, jag menar. Ja. Mm. Det är stort. Men att vi också ser framför oss ett samarbete med de som bor eh, runt omkring kring programmeringen av den, men den stadsdelspark som vi föreslår väster om eh, väg 255 ner mot Fyrisåns dalgång. Det är ett stort område verkligen. Och sen har vi ju för att inte tala om den odlingspark som vi kallar den på den östra sidan ut som en slags buffert också och övergången från bebyggelse ut till åkermarken. Det är ju det är ett väldigt stort område så det, det får vi verkligen anledning att återkomma till om det ens är så lämpligt att det ska vara så stort att så det, det hållet då då klockan är eh, strax halv nio mm. och vi eh, ämnar avsluta nu. Jag vill som huvudansvarig för för den här sändningen kan man säga men också för att varandes ha varit huvudansvarig för den fördjupade översiktsplanen tacka er för att ni har deltagit ikväll. Tacka er också för alla de yttranden som ni har skickat in och och hälsar er varmt välkomna till de fortsatta digitala övningarna som vi har framför oss den 3 mars den 10 mars och den 17 mars och jag hoppas och jag vill också tacka gänget som har varit med Erik Tack för att du har stannat hela tiden och svarat på verkligen kompletterat våra svar våra tjänstepersonsaktiga svar med med dina dimensioner Marie Tack så hemskt mycket för att du har varit här och svarat på frågor Janne och Camilla på Stationsgatan 12 Tack för er insats Johanna Andersson som har sorterat frågor Tack för din insats och Ola tusen tack för det här ganska jobbiga uppdraget som du har haft att försöka bringa ordning i frågorna. Eh, det kan inte ha varit helt lätt nej, men, nej. men det funkar det är lättare att ställa frågorna svara ja, på Ja, det alltså. kan man säga, men det, är jag, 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 det är vi, vi testar och försöker att skapa så mycket dialog och eh, samtal som det är möjligt med de här hjälpa de här digitala verktygen så god kväll allihopa eh, vi ses igen hejdå